Hej och hey. Välkommen till Onroaders podcast. Welcome, welcome. Avsnitt 3. 4-9. Vet du hur länge som det känns som att podda den här podden vi sist? Förra veckan. Gjorde vi det? Helgen. Här? Ja. Jag tror det. Nej, det var två veckor. Eller ja. Det var i Stomberg senast. Ja, just det. Och det var ju i helga som var. Mm. Det fanns vi mycket burk här inne. Jag tänkte, vad fan jag missade. Tänkte jag när jag kom hit. Tänkte så, fan. Ja, men då satt du väl och... Men det var väl förra helgen? Ja, det kanske det var. Ja, förra var det Elmi. Ja, så var det. Ja, vi har fan inte på det var länge nu. Nej. Nej. Och så är vi bomma också. Och så nu är Macke sen hit. Jag var ju här innan dig. Avsnittet kom i fredag istället. Så att. Det var ändå stadigt. Kanske 2 bilängder framför. Ja. Jag var ju en seg bromskloss framför mig från på gatan. Ja. Man blir nervös när man har skåda bak i sig. No. Ja, står och blinkar med helljusback. Ja. Hur är vägen? Så det var en Audi först. Ja. What? Jag säger Audi. Så här, ja. Ska jag köra om? Ja. Gör ni den ibland? Nej. Alltså när man kör om? Ja, men du är en sån. Nej, alltså jag kan göra det när det är något sketchy. Alltså att antingen om någon kör sakta och ligger mitt i vägen. Ja. Och det går att köra om. Fast idioten bara ligger mitt i vägen. Bara säga bara. Då kan jag blinka lite grann. Men jag gör inte det alltså bara när jag kör om liksom. Nej, södra Sverige. Ja, då är det bara upp i arslet. Men då ligger man ju där på 2 filer. Och så ligger man ju på 200 blås. Och så står det bara. Ja. Peppra. Nej, Fred, vi har ju som en 2-filet här. Nej. Vi vill inte använda den här tekniken. Nej. Den enda 2-filiga vi har, det är ju typ genom stan. Och där är det jävlar kösystem som gäller. Ja, där har vi 40 blås och kösystem. No. Störst går först. Stumt. Och vägra släppa in någon. Ja, fuck no. Ja, de stannar hellre upp trafiken och stå där i 20 minuter och släppa in någon i ledet. Alltså det är så här Umeå biltrafik. Alltså det är så jävla hemskt. Ja, man ser att bara, okej, där är typ en vit BMW eller något. Och så kör den så bara, blinkar den in längre bort. Man bara, hell no. Men det är så jävla classic också. När man är på väg hem, alltså man har varit typ i Stockholm eller ännu längre bort och kört. Och så när man är på väg hem, det är att det flyter på så jävla gött. Sen när man börjar komma typ till Sundsvall, då blir alla jävla fitter i trafiken. Alltså, jag körde, jag tror när vi hade haft varandra till poddresa eller någonting, som på väg hem. Då hade man kört ändå jävligt långt. Och så var det typ, mellan typ Sundsvall och Övik. Ja. Då jag skulle köra om en jävla pickup. Och han ser att jag kommer. Och så istället för att bara fortsätta köra sin fart och grejer så här. Då håller han bara full gas där, så att jag inte kan köra om han. Och så sen då... Och så sa han det, och då sagt jag ner, då lägger han sig så kör han typ 20 under hastighetsgränsen. Mm. Och så sen när det blir dubbelfilet och jag ska köra om igen, då lägger han sig typ det lite väl långt ut så att det ska vara jobbigt att köra om. Men man kan ändå göra det, och så håller han bara full gas det, så att man inte ska typ, vilja köra om. Så alltså, var det typ så här race typ, alltså, för att ta sig förbi den jävla dum jäveln. Ja. Och, det, så här, och så innan dess det, alla bara kör på och det sköter sitt och... Bra, direkt bra folk liksom. Och så där bara kom han upp och började närma sig Norrland liksom. Då alla blir jävla fitt. Det är fan någonting ju. Alltså folk från söder ska ha. Alltså i trafiken är det fan jävligt bra. Alltså det så länge inte på, snö då. Det alltså blir det typ en snöflänga då. Jag bara kolla vad de håller på med jävla fjantar. Fullare att du ska ja, åt alla håll bara. Good luck everybody! Typ. Men är det inte snö så då är det fan jävligt bra att köra. Men du fet den där va? Vad fan är det? En Trans Am eller vad fan ja, ja, vad fan, vad har du gjort idag då, Mike? Ja, du vet, det vanliga, jobba, slita, degen ska in. Mm. Frun där hemma säger att, kan jag bli hemma frun någon gång? Och jag säger, nej, jag tjänar för lite. Det är bara jobba mer. Inte en chans. Det är bara jobba mer. Men typ. Vad har du gjort på, exakt på jobbet då? Exakt på jobbet idag har jag monterat 2 dörrar. Ja, jag är ju på en, på att renovera en dammlucka. Ja. På ett kraftverk så ja, vi har monterat en dörr,
rakt fast snett typ ish. För att luckan lutar och så ska vi ställa dörren så rakt som möjligt fast den följer luckan. Så att det blir som en liten, ja, du får inte bygga ut den lite grann och sådär. Mm. Ja, lite spes. Vi har monterat två sådana och plåta lite och täta lite och ja, typ sånt. Det var kallt som satan var det, för de har tagit bort plasten på ställningen och grejer, så att ja, det var 20 minus i morse typ. Gött. Så det var lite gött att hålla i plåt och aluminiumdörren och det bästa alltså som finns är att hålla i kallt stål. Ja, exakt. Det kände du då, så vad fan, vad jävla bra jag gjorde i skolan. Jag kände liksom så här, bara, är det här tacken för att man försökt vara rolig? Ja. I skolan. Ja, typ en valen. Så att, det var väl kanske inte den bästa höjdpunkten på dagen, men ja, vart det varmare sen, så det var väl, man fick ju sys med ett jävla mongo. Man tar ju på sig, vad heter, man tar ju på sig buffen. Ja. Så ner och så upp över. Och så sen drar man upp bakvänt så här. Så man ser ju som en jävla påskkärring typ. Ja. Det är tur att man inte liksom är på fin middag eller något. Ja. Så att ja, det har varit min dag typ. Mäktigt. Du då, Halo? Och du då? Jaha. Alltså jag har så jävla ont i magen. Jag tror att min tarm har på fara. Så att jag kom på jobbet. Satt där till 9. Fick jag så jävla ont i magen. La mig i sängen på jobbet. Låg jag där till 2. Kollade på TikTok. Så får jag hem. La mig i sängen. Käka Alvedon. Och så får jag hit nu. Och så har jag svinont i magen fortfarande. Ja. Vad jävla. Alltså, det är din blindtarm är gone snart. Alltså jag tror också det. Jag sitter bara och väntar på att febern kommer. Och så är det bara fall ihop typ. Ja, men det är ändå. Alltså det är ju. Man var ju alltid sådär. Men man behöver den ju inte. Men man vill ju inte att den ska brista heller, för det är ju svinont, typ som nu då, ont i magen. Ja, kommer, vet, kanske är mensvärk också, man vet aldrig. Vet aldrig. Men, ja, ont som fan. Och säger som alla föräldrar, gå och sätt dig på toan, ja. Sätt dig på toan. Drick lite vatten. Har du druckit något vatten idag? Jo, jag har druckit vatten, jag har suttit på toan. Har du ätit något dadlar då? Nej, jag har inte gjort. Kanske behöver någon plommon. Ja, plommon. Jag börjar bli gammal, typ. Han som vann förra F1-racen tog just bort blindtarm. Ja. Weight reduction. Ja, faktiskt. Älja. Jag vet inte hur mycket gram det är i en sån där jävel. Men är det 100? Nej, men nog. Hur stor är han ens? Jag har ingen aning. Men då tror jag ändå att det är en 3 hektar kanske. Nej, för fan. Alltså, jag skulle vara... Vad har du hållit i en tarm 50. Någon gång? Ja, men alltså, först och främst, är en tarm så är det ju så här, är han tom? Så är han ju jävligt tunn och grejer. Så han lär inte väga någonting. Men jag tror att den är lite solid den där. Ja, men lite alltså gejs. 3 hektar. Ska jag googla? Ja, mycket väger en blindtarm? Jag tänker mycket. Jag, liksom... jag gissar bara 80 gram. Ja, 80 gram. Ja, du då? 32. Jävlar vad lite. Jag tror stämt 300 gram då. Uff. 300? Men jag vet inte ens hur en blindtarm ser ut. Men det låter alltså typ rimligt. En iPhone väger typ 300 gram. Nej. Ja, men de gör nog typ det. Ska vi se. Så average blindtarm. Fast det kanske är en svår Google-fråga. Är du inne på familjeliv nu eller? Det känns som att det är lite olika. Det känns som att det är som vi som sitter och gissar. En säger att den ligger stor som ett lillfinger, en säger att den väger 5 hektar. Så att, I don't know. Okay. Alla hade rätt. Ja, exakt. Yeah. Delad första plats. Vad är det helt på engelska? Appendix. Tror ingen jag. Aning. Jag tror det. Är. Säkert. Men det går enklare så är det knog. Alltså det är bara en liten sprätt, ja. Ja, men det är bara en liten... Jaha, är den där? Nej, den där lilla jävla jag trodde kuken. Det var... Det är typ ett lillfinger. Åh, jävlar vad liten. Jag trodde det var bara liksom en liten... Eller ja, jag tänkte den var ganska stor. Ja. men alltså... Och så bara, average. Med standarden man har satt nu. Med internet och allt så. Ja, jag jo. Jag vet inte. Men jag hade blivit imponerad. Ja. Ska du spara den om du får? Alltså är det en burk eller? Ja. Alltså grejen är att jag vet att det är som det är den som är fel. Jag kan ju köra om magkatarr eller något. Ja, det, jo alltså. Men. Sitt inte högre upp då. Inte fan vet jag. Tarmbred. Ja, säkert någon knuten eller någonting.
Det är bad. Ja, det är bad. Det är inte så skönt. Nej, det är fan inte kung. Nej, men ja, nej, jag vet inte fan. Men ja, vi får se. Om det blir en operation, då jag kan fråga om jag får ha den här i studion. Lägga den av lavalampan för han flyttar runt där. Ja, det hade varit coolt. Men inte bara lägga i någon så här lag liksom och bara låta han ligga där. Ja. Simma runt lite. Ja, på en hylla. Fan, det vad fan är det här? Och så bara, jag tror inte man, får behålla heter det, delar. Fint. Det blir ju typ så här, disposal, typ skickas direkt på deponin. Går inte slänga. Ja, fan slänga hans boden. Man lägger han inte någon sprit här i alla fall. Då är det sugul för hoppa i sig. Han ska hoppa bara kosken. Och så bara. Guts to see through my boy. Om ni fick, alltså vad hade ni sparat någon kroppsdel då? Ja. Alltså om ni typ så här choppade av er fingret, Bert, och så lägger det i en burk och så stannade det liksom i vardagsrummet då. Ja men typ. Jag vet, man har ju ändå haft tänder, men de fick man ju betalt för. Jo. Men min morfar, han skar av sig typ 4 fingrar när han jobbade på Volvo. Det var jättemånga år sedan, men då fick han ju behålla fingrarna. Mm. Men nu är, jag kommer inte ihåg vem det var, men det var någon som opererade bort någonting och han frågade om han fick ha kvar det. Och då fick han inte ha kvar det. Så jag vet inte om de kanske har blivit mer noga med sånt. Men han får ju bara hem och gav dem till hund. Ja, här, hit. Ja, och så bara. Ja, bara en liten cocker spaniel liksom. Och så ger han typ 4 avhuggna fingrar. Bara, men bra att typ ge sitt eget kött och typ hund ja, får hunden, mer smak. Ja, men hunden käkar inte ens. Det gick typ lite och luktar bara riktigt därifrån. Hade du vågat ge det till någon katten? Eller ja, tror du hade fått smak då? Ja, nej. Människa? Då måste du börja käka. Doppar han i typ originaldressing? Ja, då vaknar man upp och så en tag i andra handen. Ja, men det är det jag menar. Det är då de bara så här payback från alla så här Chinese dogs liksom. Mm. Reverse? Ja. Uno de reverse. Ja, oh, jävlar. Du då, Halo, vad har du gjort? Ja, man har ju varit på firman. Garmligt. Jag har ju, för då ni här börjat, jag jobbar ju ett vanligt jobb nu typ. Jag är vikarie på en hydraulfirma i stan. För det är en som har föräldraledigt nu till augusti. Så, ja. Vi har ju också hand om svetsgasen från Airliquid. Så det är hyrflaskor och köpflaskor och sånt, så ta emot leveranser, leverera bort leveranser. Så jag skickar väl paket med dragkopplingar och sånt också. Ta emot paket och är ute i butiken. Det är väl typ det jag gör. Kör, fått truckkort då. Maskinist. Jo, ja. My truck driver nu då. Forklift driver. Jag vet hittar alla de här, de kan ju dra nu. Big dog is in town. Så jag har ju som en görgod motviktstruck där ute på plan. Så det är som min baby. Sen där inne har vi en eltruck, men den är lite mer mekig så den tycker jag inte om lika mycket. Alltså ska det vara någon så ska det gå på diesel. Det tyckte jag i alla fall. Man kan gärna sitta igen. Jo. Nej men så är väl lite så jag fick ta truckkort då. Så det är som mäktigt. Det gick fort. Jo. Det är bara så drygt för det är så mycket tjejer som skriver på Instagram då. Jo, jag förstår. Har ju redan Hanna, men jag tänkte någon som typ Saga kanske nu ska jag väl ha tagit truckkort kanske. Ja. Ja, men du får ju säga det bara. Ja, alltså jag är upptagen men du kan ju få the next best thing liksom. Jo, Saga. Då säger de det. Då skriver de det. Hannas truckkort då. Nej. Alltså, har inte Saga truckkort då? Han kanske har det i fri. Det känns som han borde ha det. Han är ju såhär, han jobbar ju på industrin där ganska länge. Man borde ju visa upp det mer i så fall. Ja. Han lägger in det i Tinder-bion, säger då jävlar. Ja, men han kanske, vad heter, ja. Alltså har du jobbat på ett bruk och inte har truckkort, då är du fan. Ja, då är du inte kapabel till little boy. Jag var fan förvånad över billigt det var att ta. Det var inte jag som betalade, men 2,5 för truck A och B. Ja. Det är fan inte värst. Och jag vet inte om man då får du köra typ det mesta då. Ja, alltså vanliga truckar. Typ, jag tror C och D, det är typ någon sån här. De här typ feta. Container. Ja, de är stora. C1 är väl jullastare, tror jag. Eller något sånt. Men jag vet, det känns som det är bara gott att köra någonting. För att det är många som har ont i fittan nu när du sa att C1 är typ jullastare. De bara, och så är det fel. Ja, nej, men jag har för mig att man får köra det med C1. Men det kanske men det är väl bara alltså, gaffelhantering, tror jag. Ja, det är olika typ, ska du ha med redskap så är det väl en annan. Om man ska köra skopan. Ja, men jag minns när jag tog jullastare, då fick man ju köra med gafflar på
truckkort. Mm-hmm. Men jag tog ju hela vägen. Jag tog ju alltså Big Dog-truckarna också. Oh. Men så var det ju tvungen att gå en annan. Alltså en hjullastare, en egen som hjullastarutbildning för att typ köra alltså skopa och sånt. Mm-hmm. Ja. Men jag ska säga det, alltså det känns lite konstigt så, men det är fan ganska gött att styr truck. Men det är ju något sådär, även om det är alltså åkgräsklippar eller vad som helst. Ja. Det är ju bara gött att fara ut och styr. Jo. Men det är så länge det tuckar på lite då. Ja, men det är så mäktigt. Det är som JP när han är på jobb och kör hjulastaren och skottar. Ja. Så hade du egentligen alltså, bara så behövt göra det? Eller nej, det nej, man gör det bara för att det är gött. Ja. Man skottar ju bara, the game. Ja, man skottar ju bara när det har kommit svin mycket snö. Och så försöker man bara ta så stora skopor man kan. Man bara, yeah! Så bara, eller flytta mjuka snöhögar, det är ganska gött då. Inte när man har blivit hårdad och suger då. Men mjuka snöhögar, då kan man riktigt såhär mangla in och så får man rycka lite grann sådant såhär. Ja. Såhär knärta till den så man får riktigt såhär storskopa, tappa hälften på vägen och så dumpa det. Ja, precis, så du måste skotta upp skit. Måste man ändå skrapa på vägen tillbaka. Ja, det hade ju kommit lite snö nu när vi kom tillbaka från Elmia. Vi har ju blad till trucken. Den var ju styrande med den. Det är inte riktigt helt optimalt, men det funkar ju ändå. Ja. Men alltså då vart jag så här också, för det är ganska isigt där, jag höll på att köra fast några gånger. Alltså, man kan ju som inte riktigt trycka iväg sig som man kan. Alltså, jag vet inte fan vad man gör om man surar fast med den där. Men det är ganska tung också. Ja, vad väger en sån där jävel? Jag vet inte, ett par ton. Det beror ju på vad fem, det är för sex, någon. 5, 6, 7 ton, 6 ton? 4, 5 kanske, 3. Ja. Ja. Jag har inte så bra koll, men man måste nog ta dem på lastbil om man ska skicka dem någonstans i alla fall. Nu har man ju kollat nu. Ja, nej, men, så, men det är ganska trevligt faktiskt. De som inte vet, och jag som har haft firma ändå sedan jag var 19 typ. Så har jag egentligen inte haft något vanligt jobb. Jag jobbar på en däcksäsong på Mekonomen typ. Mm. Men nu, och jag tror det också, för jag vet ju att han sa ju det också. Att det här är som bara vikariat. Tänk inte på det med EBR. Det är nog mycket folk vi behöver. Man har sagt att du är som inte välkommen. Så att... Nej. Jag sa ju det när vi började och ska åka och hämta några kläder. Så han bara, ja men... Det blir dyrt för det blir inte kvar. Det får ju inte full mundering för att... Ja, det var, vad fan var det han sa? Han sa typ så här, bara, ja men det var kul att ha dig här. Och så bara, jo, det var kul man fick komma tillbaka. Så han bara, det var ju inga bra som sökte. Så så att du var ju typ nästan... Ja, ja. Svårt att hitta bra folk. Ja, bara... Oh. Varför inte bara ta mig direkt? Det hade inte säga det så. Nej, det är såhär bara... Egentligen hade jag inte anställt det, men det var det min sämsta. Ja, typ. Jag sa ju det, Axel pratade om det här med att han är tjänsteman och grejer i garaget. Det står ju att jag är tjänsteman på mitt kontrakt. För jag jobbar inte direkt åt dem, det är via något annat företag. Ja, ja, du är typ Adecco eller alltså såhär inhyrningsgrejer. Student consulting. Heter. Fan, får du för tjänsteman pension? Ja, jag vet inte riktigt vad det betyder. Det är ju också så här... Ja, det är bra, men... För jag har ju aldrig... Ja, men liksom... Nu då i augusti i början, då blir jag ju heltidsarbets... Eller heltidsledig, som det heter igen. Och jag är som inte så skraj för det. Och jag men typ så här... Alltså, om man pratar så här... Nu kan jag inte få sånt ändå, för jag kommer ju jobba så lite med så facket och kassa och grejer och allt möjligt. Jag har ju aldrig haft något sånt ändå. Så att, nej. Jag har aldrig sparat någon pension heller. Så att, aj, karamba. Ja, nej, alltså det kommer inte vara bra sen. Och det är typ inte bäst nu heller. Så. Du drar ju in så jävla mycket deg på YouTube bara, så att... Men man hinner ju med många lottorader innan man är 65. Ja, så är det. Så. Jag såg ju den här jäveln som spelade på Eurojackpot. Typ spelade sällan. En norska tjejen där. Det var första gången hon spelade. Hon hade sagt det. Hade inte hon spelat typ någon gång så här förut. Men nu ja. Bara, men jag lägger ett spel 50 kronor. Vinner 1,3 miljarder. Helvete. Bara, ti. Vad ska du göra den från Norge? Jag tror att jag såg det. Bara, vad ska du göra för pengarna? Bara. Ja, men alltså delade med familjen typ för att resa lite mycket, tror jag. Alltså jag hade bara slagit sönder min chef om jag vann. Alltså jag tycker om min chef, han är kung. Men hade bara gjort det av princip. Om han någonsin skulle lyssna på det här och jag vinner Eurojackpot, då kommer jag slå sönder min chef. Du kommer bli såhär, hör du hota mig? Nej, absolut inte.
om jag inte vinner Eurojackpot. Then we got a problem. Och så här, vinner jag, då är det ditt problem. Ja. Alltså jag tror att om jag ska vinna och de ska komma, tidningen ska komma till mig typ. Det hade nog gett den bonigaste intervjun genom tiderna. Vad ska jag göra för det här då? Han var och gruttade på den där trucken. Jag tyckte han var dyr. Jag tror jag ska ta och fortsätta truckutbildning. Jag måste bara säga att jag köpt Bilstein till 740. Ja. Ding, ding, ding. Kanske kast på en svets. Det får man till sommar. Ja. Äntligen kan jag fixa bak. Ja, det är sådär att göra sådär som man ändå kan göra i vanliga fall. Jo. Tänkte nog byta olja och filter. Kanske blir nya sommardäck nu. Ja. Nej, jag skojar. Raggarn har ju ett par vägar. Ja, typ. Raggarn, han plockar dubbeln av fina Nordfrost i vintras. Det är mycket mönster. Ja, men jag vet inte, jag har ändå varit på mycket ställen där alltså, chefen är fan dålig. Men den här är chefen verkar premium. Alltså, vad synd du inte får vara kvar då. Ja. Alltså det, ja, jo, jag har haft en jävligt dålig chef en gång också faktiskt. Men de senaste var det bra. Ja, det är gott. Men jag vet inte, alltså, kanske är bara att... Alltså ibland så är de ganska... Man typ tänker inte på samma sätt. Liksom typ en grej som varför jag tyckte min första chef var sämst. Det är för att man fattar ju då inte hur det är att typ driva ett företag och vad man måste tänka på. Och att alla har en chef. Mm. Alltså det spelar ingen roll typ hur högt. Du är, äger du typ bolaget så har du typ ändå en chef. Ja, då är det typ styrelsen som är chef. Ja, ja, men exakt. Typ, ja, alltså det är alltid någon som har en chef. Alltså det finns alltid en chef som säger nej. Eller ska bråka om ja. Någonting. Ja. Så att typ nu när jag måste sitta och bråka om pengar hela tiden. Med mina chefer. Så fattar jag lite mer varför man har tyckt. Eller man har ju inte förstått. Ja. Varför man får ett nej för en jävligt vettig grej. Alltså ja, för den själv handlar det kanske om arbetskläder eller någonting. Eller typ ett verktyg. Ja, men typ. Det här vill jag ha. Och så bara, men... Och så chefen bara, men aldrig i livet. Ja. Typ, för att... Ja, men det går inte. För finns inte pengar. Då har ju Bosse här, han har hämtat ut 8 skruvdragare den här sommaren. För han blir ju avstulen av grejer. Ja. Och så, då finns det inga pengar i budgeten. Och då måste man... Och så att... Och att jag alltid trott, innan jag håller på med budgetar också, så har jag alltid trott att budgeten är budgeten. Inte att... Budgeten är ju typ, i alla fall hos oss, så är det typ 400 olika budgetar igen. För olika grejer. Ja, med olika grejer. Du har en verktygsbudget, du har en servicebudget, du har en båtbudget, du har en freightsbudget, du har en budget för det. Och så har du olika klumpsummor på det. Och att du får inte använda pengarna från till exempel, ifall jag har asmycket båtpengar, men jag vill köpa verktyg, då får inte jag ta båtpengarna och köpa verktyg för dem, för att det är olika budgetar. Ja. Ja, så tänker man ju själv. Man tänker bara såhär, fan, det är bara en klumpsumma, 100 laxar, vi har den budget. Ja, men exakt. Ja, men köp grejer för det. Jo, det är så jag alltid trodde att det är, men nu när man väl gör budgetar och sånt och håller på med det, så då inser man att det är fan jävligt knepigt. Och att det är, och jag fattar också det här med att slösa pengarna i slutet av året, alltså slutet av finansåret, för att annars, så då blir det av med pengarna. Mm. Så det är då man, typ som nu, vi har ju, i april har vi ju nytt finansår. Mm. Så nu har man ju fått vaska lite grann. För att, det är typ bara sådär, jag bara av med pengarna, för annars får vi inga pengar nästa år. Typ så att det blir bara av med det, för annars ser jag såhär, ja men fan, de behövde bara 8 miljoner, vi gav dem 10. Ja. Då får de bara 8 nästa år, för att du klarar ju bara det. Ja. Även fast det kanske var bara att, då hade jävligt tur, allting gick bra liksom och sånt där, eller lite att göra eller någonting. Men jag tror det där är, det är inte riktigt samma, men typ samma spår. Det är också för att jag fattar att det skulle vara annorlunda om jag jobbar där i typ 5 år. Mm. Men nu så, jag ska ju ändå inte jobba där så länge, och så är det så här, ja men typ, har jag inget att göra, då går jag och städar undan, gör det snyggare på lagret, kanske flytt på några grejer så att det blir smidigare sen. Typ, jag tänker så här... Men du har ju fortfarande glöden. Ja, exakt. Men du att det blir fått industridöd. Ja, nej, men för liksom... Ja, men idag när jag gick och fettade trucken, de gör ju aldrig det. Men jag tänker så här, bara, ja men... Säg att den här grejen pajar på trucken. Och så ska vi lasta gasbilen liksom. Och vet du, det stillestående kostar ju typ så här mycket. Ja. Och så typ när vi... Ja, men det var någon dag när jag var där förra veckan. När jag ska göra som upplärning. Det var jävligt mycket ordrar. Mm. Då sa han det, jag bara, ja men undrar om det var drygt för mycket att göra, och sa han, nej, det är bra, det går det bra för filmen. Ja. Typ, för man har ju ändå det tänket att,
Ja, men typ, man har ju polare som jobbar på Volvo liksom, och när line står still, du vet, när de bara sitter och jäser så bara, så jävla gott. Ja, jag får precis två timmar bara sitta och chilla. Och... Ja, men så ska man själv göra det där och ha något projekt, då är det bara så... Det kastar ju bara peningarna jävligt. Ja. Jag får ju typ panik över sådana grejer. Mm. Så det är väl bra att man har det tänker kanske, även om tech vill om det. Ja, det är ett bra sätt att visa framfötterna. Det är ju vad synd på att redan bestämt att du ska få sparken. Mm. Men det behöver som ett hand och framfötter. Men rätt vad det är så det, då kanske han tycker att det gör jobbet jävligt, eller livet jävligt mycket lättare för honom. Och så får du säga upp dig själv istället. Det skulle ju kunna vara typ, eller eftersom jag har firma typ så här, om man ska vara sjuk någon gång. Bara man kan det komma så hyr man in sig. Ja. Någon sån grej ska ju funka. Ja, men det är svårt att göra det kanske, beror på vad du själv ska kunna satsa på då. Alltså ja, fast du har egen firma och så bara, fuck, jag satsa på det här eller? Ja, typ, men då kan man skjuta liksom upp YouTube-dagen där. Ja, ifall liksom det passar liksom. Så. Kan du inte börja då så här, lägga upp kameran så du lägger upp på TikTok och så känner det, ja, det är någon när du kör truck eller typ, är fast den på trucken eller något och sladdar runt. Men innan vi ska få och köra på utbildningen, jag har ju kört truck för. Mm. Kollar jag lite videos. Så det är någon karl från södra Sverige som filmar när han är på lager och styr. Aha, så han rattar den som schumacher. Alltså han är helt jävla vild. Det går fort så inåt helvete. Ja, så den här så bara, och så bara rakt perfekt in och så bara, jo. Iväg. Vad är tiden om, vad kallar man, Norrlands bästa truckchaufför, han var ju där tiden, han styr fort som fan, välte trucken direkt i högsta läget, sopar bara ner varje gång. Ja. Ja. Nej, det kanske är det du får göra. Köpa en sån här 360-kamera. Som du stoppar. Ja. Har du sett han på TikTok eller Instagram eller fan det är som håller på med bilar då? Det blir däck eller någonting och så har han 360-kameran. Mm-hmm. Ja, han gör ju bara sådana videos. Ja, typ. Så här, så asvidrig bara... vinkel på sig själv. Och så här så skriver bara... Ja. Det är så här, om man inte vet vad man ska ha för content så har han ju allt content där egentligen. Ja, jo. Ja, men alltså... Det där blev ju viral efter den här tågkillen ju. Ja, och så bara, det var han som gjorde det där stående där med sin äckla 360-kamera bara. Och sen nu har jag svinmånga bara gjort det där. Ja, men typ de står i verkstaden och bara servar bilar typ, och ja, så har de bara såna kameror på sig som fula så. Ja, men det är ganska kul att se. Men jag sett det, alltså det är mycket maskinister typ som är ute och plogar och grejer som har typ mycket som tittare, ja, som livear det på TikTok och så här. Är det typ 2000 personer sitter och kollar någon bara ute och styr snö? Typ att sitta där och snacka skit på. Vad är det, Dalfastigheter eller vad fan han heter som lägger jämnt? Eller som sitter jämnt? Jag vet inte fan, alltså jag har aldrig lagt märke till eller aldrig brytt mig om vem det är. Nej, men vi har sett många gånger. Jag har tänkt såhär, fan sitter och kollar på det här. Men tänk dig alla som åker hem och kör liksom trucksimulator som jobbar med att köra lastbil. Ja. Det är säkert samma folk, bara att de ids inte spelar och kikar och bara... Ja, men lastbilsfolk är fan ändå sus. Lastbilsfolk alltså, är som hästtjejer. Ja, men alltså det är att kolla, typ. Det finns ju alltså rattvridare och så finns det lastbilsfolk. Typ Jim, han är lastbilsfolk. Ja. Och så rattvridare, det är sådana som gick på Lilja för att ta lastbilskortet för att det var det enda, eller det snabbaste sättet att få ett jobb för att få pengar. Attityden, börja jobba på Postnord och det. Ja. Bara där gör sina timmar far hem. Mm. Sen de här typ sådana som hittar och typ Jim och Jussi och de där, det är riktiga truckers, de typ, det är när de har typ vilotid och dammar de typ upp trucksen och letar i passagerarstolen och sitter och kör typ på soltiden och jo, bara lägg mil. Ja. Det är fan en different breed. Måste fan vara ganska speciellt det där när man kör fjärr och sov i bin och är borta länge. Man måste nog vara, alltså tycka det är ganska gött. Alltså jag tror det är så nog säkert ganska typ som Jussi liksom, man får ju bara bränna runt i typ hela Europa. Ja. Mm. Alltså han är ju också en sån här dude som han känner ju folk överallt. Ja. Alltså vart han än är så har han ju typ någon att hänga med. Så att, ja, det är ju, för han måste ju vara ganska gött. Alltså att han kan välja det också. Jo. Så inte att, bara att han måste göra det. Jo, när jag sa att om man typ ska stanna någonstans lite längre liksom, har han ändå någonting att göra än att bara typ, tänk dig att du ska ligga i typ i Rotterdam och lägga lastbilen i 2 dagar för att vänta på någonting som har blivit försenat liksom, och så har du ingenting att göra. Det ska, bara, det ska fan suga lite. Det ska vara ganska drygt, men då har du någon böj att hänga med liksom. Då är det ju svingat. Jag brukar tänka på det typ när det står någon på laxen och ligger och sover på industrin typ. Nej, på bara... höjen och så är man där med 740 och bara... Och så är det typ hela kunden.
Det känns som att de ligger där inne, du vet, så här, kollar rakt över taket och fäller en tår. Ja, korva. Så det är en bil som låter jävla lite. Och... Jag fick lite den känslan också i början på jobbet. Typ så här, när man sitter i fikarummet här och alla pratar om det här, så här. De här försöker bara försörja familjen. Jag vill bara köra BMW och sommar. Ja, det är lite skillnad. Ingen har sagt någonting om racebilen. Alltså fashion. Men det var ju det jobb. Alltså, jag var ju uppe lite för länge så här, innan första dagen. För jag satt och tänkte så jävla mycket på... För de vet ju om att jag bor i Holmsund. Eller chefen vet ju det. Ja. Så tänkte, ska jag parkera den typ och sagga? För han har ju garage även nära. Sen bara gå dit. Så tänkte jag bara, men alltså... Då kommer de ju undra kanske varför jag gick dit. Så. Ja. Hur fan jag tog mig till jobbet. Så jag tänkte, jag måste bara riva upp plåster direkt. Men jag monterade av vingen. Ja. Den stora. Ja, jag tänkte, vad fan hade inte du monterat när jag låg efter kanske idag? Kanske ser lite mer seriöst ut. Jo, nej, men alltså då, jag var ju där första dagen och då började jag typ en timme senare än alla. Och så kilade jag som in, för man parkerar bara just vid ingången. Jo, jo. Kila som in där och det var som ingen som sa något, tänkte jag. Vem fan är den där bilen? Nej, jag vet inte. Jävla idiot. Då tänkte jag bara, jävlar, det kanske är så här, ingen som märker. Oh. Ja. Tills eftermiddagsfikan. Då kom ju Göben in. Han jag berättade om som jobbade på firman vid det. Så man hör ju bara smälla dörren och så här, man bara, alltså bara, vem är det som har spört bin här ute? Så jag bara, det är väl jag då. Så han bara, vilket jävla monster. Han bara, jo. Så ja, men de har då inte sagt så jävla mycket, jag vet inte. De kanske inte törs eller något. Eller så kommer det när de lär känna dig bättre. Ja, som jag jobbar med, han frågade om jag hade driftat någon på vägen till jobbet. Ja. För då, eller jag sa ju det, jag menar, när jag började där att jag behöver som ingen semester. Och så sa jag bara, men jag har några datum som jag måste vara ledig när jag ska fara tävla och sådär. Ja. Men ganska premium, för vi har ju en del tävling nu i maj. Så då fick jag ta ledigt en dag. Så tog jag ledigt för gåtbil. Sommar också på Mantorp. Så jag kan fara lite tid. Så jag slipper stå i depån i gräs och får massa fästingar på mig. Ja, det är fan man inte. Eller, jag vet faktiskt inte hur det går till det där för att få det på uppe på asfalten. Men alltså får jag inte där uppe. Alltså, det kom. Du hade det när du kom hem. Va? Du hade det när du kom hem. Nej. Det är fan försiktigt. Men jag har haft en fästing en gång. Men det var efter vi jagade. Nej, och sen då, jag slutade 9 augusti. Och då i... Sen, vad är det, 15, 16 och i september har vi tävling. Sen är det i Polen och gatbil höst också. Så det passar ju egentligen jävligt bra. Mm. Mm. Sen har jag lite annat jobb jag ska göra också. Man stängs och grejer i sommar, men det hinner man väl på helgen, tänker jag. Mm. Så man har väl sån bra upplägg nu, tycker jag. Det har varit ändå ganska prima. Här känns det skönt att inte låsa upp sig så länge på något jobb heller. Jag vet inte. Nej, jag är bara... Det har ändå bara tagit långt i 10 år nu. Tänk om du bara skulle skaffa ett riktigt vanligt kneg. Alltså, ja. Länge. Men, alltså, det är så här, du har ju liksom ingenting annat. Alltså, jag vill säga att han bara, du kommer in nu på måndag på jobbet. Ta mer ut i verkstaden och så står trucken där och säger så här, hej då, här är din om du... Det här är ditt monster om du stannar kvar här och rattar. Får jag köra den till garaget då, julen? Ja, nej, men alltså inte att du får den. Alltså, du måste jobba kvar, det är ditt nya redskap. Du blir truckkillen. Ja, men jag tänker om jag får låna hemma på kvällen. Ja, men du får du, låna. Du fick den här en gång liksom i månaden för att ta hemma. Ja, så det är inte skriva om tiden. Jag vet, det var ju som när jag jobbade på Mekonomen där på däcksäsongen. Ja. Så sa de, fan, det gick ju bra, du ville inte jobba kvar. Sen bara, nej, jag stöter blod. Riten på mekaniker. Alltså jag tror typ ändå det är ganska gött att vara mekaniker på typ Mekonomen. Det är typ det enda du gör, att byta bromsar och kamremmar. Jo. Ja, det är ändå typ ganska fin att göra. Service. Ja, jag tror nästan det är bättre på, alltså om du mekar motorcyklar. Jo. Tror du det? Ja, kanske. Ja, för de är mycket, alltså det är inte så ofta typ du drar av eller bromsåker för du har rostat fast när du kommer in. Ja, men det är grejen att det är inte ditt problem om du är mekaniker. Det är bara så här, kapa bort skit. Ta fram det brondellen, så kapar du bort grejer från bilen tills du får lösa någonting. Sen byter du till nytt därifrån. Men och så är det bara skicka dödsdomen på dem sen och bara,
Nej, du vet, bromsåker jag helt kört. Ja, du vet. Det var ju bara päran av bilen, så det blir ju 46 000 bara. Men du skulle byta bromsgasar bara. Jo, men vet du vad? Alltså, det var bara skit allting. Ja, men det, alltså jag tycker, för jag har ju mekat lite åt farsans polare typ. Ja. Han är inte så duktig på bilar. Och sen ska man typ byta bromsar bak och så här båda oken. Mm. Alltså, det går inte rädd då. Man har prövat vad fan, ja men alltså, vad fan heter det när man pressar in och ut liksom. Motionera och grejer. Ja, motionera. Och så det går inte, och så ringer man vad du är. Kommer så köpa en grejer. Bara, ja, vad är det då? Jag bara, ja, bromsa oken, vi måste byta båda. Så bara, kasta den, så bara, 3000. Så bara, oh! Styck! Oh, och så bara, går det inte bara stapp ihop? Så bara, nej, så bara, oh! Och då, men det känns ju som att man är så här, någon scammer mekaniker. Ja, det känns men, ju dum. Ja, men grejen också, när du är en, också en mekaniker, du behöver inte ens titta dem i ögonen sen. Det är ju han, servicerådgivaren, det är han som måste stå där och det. Det är att ge dem knytnävslag i mellangärden liksom, när de ska hämta bin. Så det de där, jag tror upp, att de alltså, har fått höra någon genomål. Ja, men satan. Men det är också, alltså... Jag skulle inte vilja påstå mig som en mekaniker. Men jag är bättre på att skruva 95% av alla mekaniker i den här stan. Och jag skulle inte se mig själv som en mekaniker. Nej, det skulle man väl inte. Så det säger också mycket kvaliteten på... Alltså... Det är nu många som sitter bara... Ja, men alltså det alltså plåtslagare, det är fan king bosses, alltså det no. Det är fan svårt och det är fan en riktig talang. Och det är snyggt. Ja, exakt. Men alltså, att plåt får jag alla upp. Ja, men alltså, jo, men alltså du gör det bra och snyggt och inte massa spackel och skit liksom. Typ som Mortensson liksom. Mm. Han är ju helt jävla sinnessjuk. Alltså det är en talang. Mm. Men att du står där och typ röker spice och byter bromsbelägg och tar 7000 kronor för det. Alltså, du får en box. Alltså, kommer till mig med 7000 spänn för det där. Alltså, jag vet att det där tar 20 minuter och det kostar 400 kronor. 1500 spänn, det skulle jag kunna ge för att slippa göra det själv. Mm. Man tänker ju aldrig på det där, men jag vet, tjejen Silva hade ju bytt bromsar bak på bin. Svindyrt. 4000 spänn. Ja. Och det är skivor och så belägg. Och det är typ en Ford Mondeo från 05. Ja. Ja. Ja, de skulle ha... Det kostar typ 1000 spänn att göra det själv och det tar typ en timme kanske. De skulle ha 7000 för att byta på V60 runt om. Och jag köpte alltså nya Bosch runt om själv. Och bytte det där på typ en timme. Alltså det är någon, alltså en hyfsat modern bil liksom. Alltså det är ingenting som har rostat fast eller någonting. Och att det måste ändå betala extra för om det har hänt. Så att det är 7000 spänn om det går bra liksom. Och så jag betalade typ så här, men, ja men typ 1,8 liksom för nya Bosch bromsar runt om. Det var ju allting förutom bromsåk. Det var ju så här mest nya sensorer, belägg, göjs, alltså det vill säga kopparpastade bultarna och slipgrejer. Ja. Och så alltså typ kollar man, alltså har man aldrig mekat för, kolla i en YouTube-video och så kör, alltså typ om du måste köpa allt så här, en domkraft typ en verktyg så att... Nej, ändå billigare. Ja, det är typ max 1000 spänn du måste lägga för att alltså verkligen kunna du kan, göra. Du kan ju köpa den här backo, stor backo, kan du köpa. Och så kan du köpa bromsskivor, bromsklossar, klarar under 7000 spänn. Ja, men jag sa det många gånger också typ på besiktningen. När det var såna här grejer som är dyrt att göra på en verkstad för de måste lämna långa garantier på det. Mm. Men det är inte så noga, typ så här, byta bromsbelägg eller... Eller typ laga ett rosthål i typ en bakvagn liksom. En verkstad, de tar ju svin mycket för rostlaga för att de måste lämna garanti på det. Mm. Men då bara, men, alltså du vet hur många som helst som bara, alltså är inte du helt dum i huvudet? Så kolla bara ett YouTube-klipp så kan vem som helst göra det här på en timme. Står de typ där sen bara, YouTube! Så jag bara, yes! Ja, lämna det till mig. Ja, hitta någon konstig indier som visar man gör. De brukar vara bäst. Man har ju kollat på de här Autodoc-videorna några gånger. Och så bara, det du behöver. Och så bara... Ja, det är så jävla kräng också när de lägger fram alla, vad heter det? Alla verktyg. Ja. Men typ... det är fan premium. Och när de säger så här, när de skruvar så bara, det här är en 13-nyckel. Typ. Ja. Och så man bara, ja, typ. Det är så jävla gott. Hello, Chris Fixer. Men jag tänkte, nu är det inte så mycket man kollar videos när man ska skruva längre. Ah, jag kollar mest videos för konstiga grejer. Typ, vi ska byta olja på morsans bil. Mm. Då sökte jag bara upp snabbt för att se men, typ, hur mycket olja det är igen. Om det fanns en sticka eller om man gör det på skärmen. Ja. Oh. Mm. Men annars så, det är som... Det kom säkert någon blir sur över. Men egentligen, när man ska byta grejer på en bil.
Du skruvar egentligen bara lös skruvar och sen skruvar du tillbaka dem. Ja. Så det är ju inte så här klurigt. Nej. Det är ju det här lite runt omkring. Typ så här byta alltså, med kameran och sånt, det kanske man inte ska göra om man är helt dum i huvudet. För då kan det bli fort dyrt om man inte har gjort alla steg rätt. Bara timing. No. Ja, men typ. Ja, det kan ju bli tråkigt. Men... Ja, men det är ju också typ att byta bromsar och så bara, hur får jag tillbaks liksom bromscylindern nu? Typ. Jo, men... Det är folk inte vet. Det är... Ja, just det, man ska kanske vrida och trycka så. Ja, det är drygt om när man måste vrida om man inte vet. Då kan det vara lite allvarligt. Man har ju kollat en video när man har gjort en färs eller någonting, när man bara behöver trycka in. Ja. Annars kan man ju meka i flera år och ska bara byta bromsskivor framför 740 och så slår man av hela jävla navet och skivan och allting. För tydligen så sitter de fast i navet på den och den. Det är bara gung, gung. Ja. Men alltså, jag slår ju sant alltså själva navet på bin. Ja, det kan man ju också göra. Jag tror det är bara satt något jävligt. Att det är sjuka att ibland så gör det det. Jo. Alltså i regel så sitter man som fan. Det är ju många gånger man har fått stå och slå. Och in i helvete för att en skiva ska lossna vara en gambil. Mm-hmm. Så att det är nog inte dumt, jag tror nog. Eller en drivaxel ur en nav. Ja, en sån jävla låssprint eller någonting. Ja, och så har man, jag har en sån där som avdragare. Och det är typ en M24s bult. Jag har ju dragit av den bulten 2 gånger. Helvete. Jo. Ja. Vi pressade ut en sån där pill- och bollbussning med den. Och då var vi 3 personer som höll på. Och så typ 3 meter för länge. Och så att folk får så stå på armen med grejer. Alltså, ja. Var det någon har ni sett den här snubben som håller på med hydraulik som brukar lägga upp på TikTok eller någonting? Han har typ såhär avklippta armar och liksom såhär. Så han bara, test to get this loose typ. Bla, bla. Så står han med, han bara, the big one. Plockar fram storrörtången typ. Och så har han ju liksom såhär 3 meters rör och bara, står bara gunga såhär hur mycket som helst. Bara. Alltså ibland är han står ju typ ute på parkeringen. Ja, bara, alltså det är ju så långt som helst. Långt. Och så bara flexar ju bara, bara kom inte lös. Bara. Men vi har ju några såna här orimligt stora, vad heter det, spärrskaft och grejer på jobbet. Vi har ett spärrskaft som är typ en, alltså det är lika långt som mig. Och så en tums fattning på, så då ska man, när man drar några big pipes, så brukar man damma fram den här killen. Ja, hur mycket vet man att man ska dra då? Alltså, det finns ju någon sån här torkspeck. Vi har ju också en sån där, alltså momentnyckel där du har typ till lambos och grejer till hjulen. Ja. Det är en sån här CP-stor jävel. Vi har ju en sån också, men den är fan dryg att hålla på med. Så att man kör ju bara, man drar ju bara tills man inte kan dra honom mer. Ja, för det känns inte som att man drar av skiten riktigt. När man, ja, men kanske... man kör också typ såhär 38 mm, alltså typ. Alltså det är big. Ja, jo. Big stuff. Jag drog ju av ett... Typ en sån här lång med 3/4 på. Drog jag av när jag skulle lossa med hjul på en svårsbil på en ekonom. De ändå, alltså du får ju fan ta i för att ha sönt dem. Jag jobbade också en däcksäsong en gång medan jag bytte ett jobb. Jag var så jävla less på min chef och så upp mig. Och så jobbade jag en däcksäsong när jag började på mitt nya. För att jag hade fått anställning där, men det var så här, men du får börja det här datumet. Jag jobbade en däcksäsong. Och så var det en kille som han hade jobbat varje däcksäsong. Man fick bara tvätta däcken. Okay. Och det började inte så, men det slutade så att han fick bara tvätta däcken. Det var ens typ hans 4:e säsong eller någonting liksom. Oh, jävlar. Och jävlar. Ändå att han fick komma tillbaka. Han var lite retard, men han hade bra alltså arbetsmoral och grejer. Han ville ju, men han var inte så jävla bra. Och så det... You're not that guy. Varje fika liksom. Där han bara så... Skulle inte jag kunna få byta däck eller? Och så alla bara, nej! han bara, men alltså jag lovar, jag ska inte göra någonting. Jag kommer inte göra någonting. så jag bara, nej. Och så det var så typ 3-4 dagar och det att han har gnällt varje rast. Och så bara, okej, du får byta däck idag. Men alltså jävlar, om du gör någonting. Alltså jag tänkte så, vad fan har han gjort? Ja, exakt. Vad som gör att han alltså inte får röra däcken. Och så då, du har ju typ 5 minuter på dig att byta däck per bil liksom. Då så är man ju 3 stycken per bil. Mm. Så en springer och hämtar däcken på hotellet. Och så tar du, ja men, en som varsitt däck liksom och kör. Stod jag bredvid han och sen så skruvar på nya hjulen. Först och främst så tar han ju, eller där hade du också en avdragningspurra.
och så en monteringspurra. Mm. För att det har liksom ett redan momentskaft på den. Och så avdragningen, den är bara stark som fan. För många drar ju däcken för hårt. Jo. Tar han avdragningspurran. Sätter i bulten igen. Och det är den där på full fräs liksom. Och så kör han bara in den bara. Och sen ser man att bulten går in sakta. Så bara, jag drar in den snett. Och drar på in hela bulten. Så jag kollar på en sten. Så här, att jag kollar på. Så, jag bara, varför drog du in den hela vägen? Han bara, jag tror att det gick bra. Typ. Så, jag bara, så provar jag så här, att ta ett skaft och känna på honom. Alltså den satt. Och så jag bara, vi måste ju prova för lösen. Sen tog jag avdragen på avdragen. Gick i bulten av en avet. Och så det var första däcket. Alltså han tog av ett däck och skulle han på med det nya däcket. Och sen bara, och så första skruven. Och så hela vägen in bara, alltså really? Och det var typ en ny BMW han gjorde det på. Och så man bara, asså. Att ha det tillbaka, bara tills tvätta däcken. Så fick vi ta in den på verkstaden på kvällen och byta hela navet på honom och grejer. Men du har jobbat däcksäsong. Ja. Tycker du Ford gör bra hjulbultar? Nej. Nej, men de har ju som en aluminiumhylsa. Ja, eller, den ligger i, eller? Alltså, det är som en hylsa. Det är en 18, och så är det en aluminiumhylsa över, så blir 19. Det är typ, jag tror att det ser bra ut eller någonting. Yeah. Du kan ju slå sant den också, så är ju riktiga under. Men du skruvar ju på den här aluminium. Ja, du skruvar ju på hylsan liksom. De brukar bara ring. Nej, de sväller ju också. Ja. Alltså, kom in en Ford. Då får jag ha med 22, 21, 19, 18, 17 och all, du kommer använda alla. Ja, för att det vissa är så här, vissa är typ 17. Det är 17 och en halv. Ja, men vissa är typ 19 och så vissa är typ 18 för att bulten. Och så vissa har blivit sönderdragen och så måste du typ hamra på en 17. Alltså det är tre olika minst per hjul. Det har de väl slutat med, hoppas jag. Nej, så jag tror inte. Bytte. Ja, jag tror inte heller. Why, alltså, om vi säger, jag har aldrig bytt på en Ford utan att byta ut minst en av muttrarna, för att den går inte helt dit igen, för att då kommer man bara sitta för evigt. Jaha. Det är ändå sjukt. Ja, det är fan jävligt drygt. Jo, det är ju roligt att prata om. alla som har jobbat med däck vet också. Ja, men det är att varje gång man får in en Ford också, då vet man så, fuck. All tid jag tjänat på de andra bilarna nu kommer försvinna på den jävla Forden och så. Och så blir det så bara, men det gick inte så fort för dig. Det är fan premium när man får in en Golf till ett fyrbultat. Ja. Din. Fyrbult. Och det är alltid bra bultar också. Ja. Det är fan premium. German Engineering. Ja. Men det värsta ändå. Satan, vilket bruksavsnitt. Ja, men det värsta är ju ändå, alltså lås. Mm-hmm. När man låsbultar på bilen. Ja. Och så kommer in, då 5 minuter på det. Och så det, när de bokar tiden, då säger de ju alltid så här, men typ har du låsmuttrar så lägg fram dem. Ingen vet ju vad låsmuttrar är, man har en modern bil. Nej, de har ju bara köpt in. Ja, de har ju bara köpt in, så sitter ju på. Kom de in. Och så har de typ hela bilen full skit. Och sen bara, med låshälsan, så bara, vart är den? Bara, Vadå? Vad är det för något? Så man bara, så. Och så kollar man, så har de typ ändå typ haft tagit bort den. För den är som alltid en liten rund hål där man ska sitta liksom. Den är aldrig där. Den ligger typ i handskfacket eller någonting. Och så sådär. Och så springer runt och letar. Nej, fy fan vad drygt. Jag får så jävla, för det kom in någon. Och så ska jag byta däck. Så, ja men kolla. Låg ingen. För den ska ju ligga typ i mitt konsol här. Mm. Om du är snäll. No. Låg han inte där. Så bara pipa under. Låg han inte där. Så tänkte jag. För hon, då sprang jag ut på parkeringen för att se om hon var kvar där. Då var inte det. Så bara, du vet vart låshylsan är? Jag bara, jo. Det är en ICA-kasse i bakluckan. Så jag bara, åh gud. Öppnade där. Jag tänkte inte så mycket på det innan när jag kollade. Alltså det är stumt med grejer. Det var 4 ICA-kassor. Den låg inuti en av dem, inuti en kartong. Ja. Så det var ju den sista jag kollade också när jag rotade alltså, igenom. Alltså klart, och så rotade igenom allt. Och då, alltså, då tar det ju tid. Ja. Men jag tror, men vi var inte lika många på oss, alltså på en bil. Vi var, alltså det var ju typ en och så en som hämtade däcket. Och han som hämtade däcket, alltså. Ja. Du var skratt.
han hade inte mycket poäng när han gick ut gymnasiet. Nej, men det var faktiskt ett synd om han, det var, alltså, han hade ju något problem. Ja, men, så men det var ju som inte bästa. Däcktvättaren. Ja, ja. Det var, så jag vet inte, det var ju som inte bästa kill när han var på däckhotell. Eller för han var ju så seg så han hann ju aldrig med någonting. Ja. Och jag minns det och jag sa ju bara, men kan du inte lära mig om jag sök in på hotellet då? Så kan, ja men om du är ute då kan jag hjälpa till. Om du bara står här så kan jag göra allting istället och gå fortare. Ja, ja, egentligen. Men, nej men då tänkte jag, då kan jag ju fara och hämta dem själv så avlasta jag dig lite. Sen bara, oh alltså du vet, den här är så jävla svår. Så att ta ju flera dagar och lära upp någon det här. Så tänkte jag, Jesus. Så stod jag bara kikade när han gjorde det. Och så... Ja men började jag bara göra det när han inte var där. Mm. Och sen så, alltså den här datorn, det är alltid alltså firmadatorn har, så den är ju från 01. Ja, alltså seg, nå jävligt. Och så, ja men sökte jag på något där och så sökte jag fel minns jag. Ja. Och då, den står ju laddad men den är kvar på samma sida så jag sådde bara ut såhär, ja. Sådde ut typ en tiondel av däckhotellen. Ah. Och sen slutade han då och bara, vad fan har hänt? Alltså, jag vet inte först, de här skador finns inte i systemet. Så jag bara, ja. Så jag gick och kollade bara, brukar det här hända ofta? Eller så han bara, nej det har aldrig hänt. Så jag bara, det var jävligt, det var konstigt. Ja. Jag bröstade inte den. Nej, det är lika bra. Ja, fan, Macke dammar in på någon ska fråga. Ska vi damma några frågor nu? Bruksavsnitt. Det ska bli raceavsnitt. Ja, men vi kommer säkert få några frågor om det. You know how it is. Förmodligen. Det har vi redan fått. Då ska vi se. Börja med de här som är det retardsen. Som när man inte lägger fråga först. Och så skriver folk på bilden istället. Typ Sagga. Ja, Sagga skrev på bilden. Jamen. Ja, men det är säkert bara för att han har en Android. Ja, det är fan vet, de kan inte svara på stories då, tror jag. Det är alla som har gjort så är typ våra kompisar. Ja, det är så. Ja, börja med Saga. När ska han köpa en 123 lång? Det var ju någon karl vi träffade på Elmia parkeringen när vi gick ut. Mm. Och så tror han var lite på gräsen. Och klockan var inte mycket heller, det var ju mitt i dagen. Så han bara, typ tre eller då? Så bara, åh det är Helge Jonsson. Så bara, åh du måste köpa en 123, så jävla gött. Och så han bara, så han bara, jo, 123, 300, det är lång. Alltså, vi köper en nu typ, så han var äggad som fan. Så jag typ bara, alltså, det är typ lugnt. Alltså, men jag vet inte, jag blir som ingen av, men han blir nog ledsen när han hör det här då. Om han lyssnar, han var jävligt taggad i alla fall. Det var livets bil. Men, alltså, en 123 lång är ju faktiskt ganska god. Jag har aldrig åkt igen. Alltså, den var ju ganska god. Alltså, den var ju god. Vad är det han, taxi? Ja, men det är en 123. Ja, det är en sån, ja. Men jag vet inte, det känns som man vill inte ha en trail, kanske. Man vill ju bara åka. Ja, alltså man, ja, men själv, då måste man köra. Man vill ju bara ut och dra någon varm. Ja. Tänk dig en bett sån där. Jag minns på Lilja var det en kille som körde en sån till skolan alltid. Och sen har han gått typ 100 000 mil gamla taxi. Och då körde han en jävla 103 lång diesel, en 300 diesel också. Oh. Och så det var ute och sladda med det där. Det är fan ganska gohävert alltså när du sitter vid baksätet i langen. Och så där, och där ute och kränghänger. Ja, fan gott. Men jag tänkte på det i vintras för jag och Axel var ute och sladdade på Krokabäcken. Och då var det någon 740 eller 760 lång. Ja. Alltså, eller jag och Lim och D24 som var sladdade och så var det stunt med folk i. Så det är ganska gött ut. Ja, det är god. Alltså, det, är alltså, det känns ju liksom inte så safe. Det är mycket känsla. Klockan stolpe typ mitt i där. Men... Ja, jävlar vad man ska vik. Ja, bara... Ja, alltså, det är en krok i det. Ja, det går inte så fort med det 24. Nej, det är sånt. Och så tänk dig, du vet när man har full bil. Fast när du har full bil en lim, alltså, då är det ju tungt. Och, ja, då är det ju... Det är därför man kör en turbodiesel. Jag hade en polare som hade en 240 eller vad det var, en D24-suger som EPA. Mm. Den orkar en tvåan på snön. Vad? Alltså då är det dåligt. Ja. Då han hade inte köpt nya hacka heller utan han det måste ju vara slut då. Så jävla slö kan de inte vara. Nej. Jag fann till och med skådan med 30 hjul pallar i tvåan. Ja. Tvåan alltså. På snön. Typ trean till och med man tog. Ja. Är det gött att styra truck? Det är fan pri- Vem har frågat det? Saga. Det var väl som tag, men det är ju som livet.
När blir första körningen? Ja, vi får se. 51.00 ska jag ha någon körning på Mantorp nu i slutet av april. Mm. Och tanken är väl, eller jag har lite löst tänkt att vi ska åka dit. Annars så blir det väl i början av maj. Så man hinner... Ingen träning på pengarna eller något sånt där. Ja, det finns ju fan i för mycket snö redan. Ja. Men det blir nog någon träning oavsett om jag åker till dit. Men jag vet inte om jag kan säga var. Men det är nog premiumställ. Det är inte så långt heller. Paper Raceway. Nej, det hade varit Grand Prix eller något. Ja, nej, men jag får se. Men förmodligen på Mantorp nu i slutet av månaden är väl tanken att ta sig ner. Mm. Det är ju, bin och allt funkar ju. Det är ju bara starten. Men det är ju det är runt omkring. Men då, jag tror inte Mouse Digger ska köra där. Ah, så då kan jag ju sno hans släp och grej. För jag ska ju ha farsans släp. Måste bygga till några ramper och lite sånt där. Men han behövde det tills typ jag just början av maj. Ja. Så om jag kan ta hans släp och kanske dragbin och Mouse Digger. Allt han äger liksom, då går det. Det börjar väl inte bli så mycket vid det här lagen. Nej, nej, ja, men det blir nog det, ska jag tro. Linus Jonsson, hur är det att vara mästare av Reels? Premium. Nej, men jag vet inte. Vi pratade om det när vi bestämde oss ändå för att kolla finalen. Topp 8 på Elmia. För jag sa det, jag vill se när Jim vinner, så vi måste stanna. Och sa du det skämsamt eller? Nej, jag har sagt... Var det helt seriöst när du sa det? Ja. Jag har sagt det ändå sen. Ja, men jag sa så här till Jim att förra tävlingen du körde, då kom du tvåa. Ja. Och då vann Alfred. Och nu ska inte Alfred köra. Så då är det väl ganska rimligt att komma etta då, tänker jag. Om Alfred hade varit med, då hade du sagt att jag ska kolla när Jim vinner då. Ja, när Jim kom tvåa eller vad då? Nej, men det... Haters gonna hate. Men jag vet, det känns som att det har som känts som att Jim ska ta hem det där. Jag har sagt det alltså typ en månad innan. Och det alltså där. Jag tror Jim kommer ha en bra säsong. Alltså för att han... Det känns som att han är stabil. Och så brukar man se att typ, jag tycker Jim när han kör... Ofta, han kör jävligt bra när det inte gäller. Och så, även om det är så här tävlingsnerver eller bara oflyt eller någonting. Men alltså när det är viktigt att det ska gå bra. Då brukar det bli lite misstag. Så det är lätt här att sitta bak så att det kör och säger att folk har fel och sånt. Jag hade inte gjort det bättre själv. Men det tycker jag att, för att på träning och sånt så brukar jag alltid se Gucci ut. Alltså då ser det bra ut som helst. Så att det när kvalet börjar någonting. Då kommer det börja bli womp wheels och grejer. Ja, men och sen om vi ska säga så jag tror ju även hur man är om man vinner en tävling så då går det ju bättre i late rounds. Det äggar ju. Har man inte vunnit någonting eller haft en bra position på jävligt länge. Mm. Då tror jag att man alltså slutar lite grann ens och hoppas på det. Att det ska sluta, gå bra. Liksom. Man slutar vara lika pepp. Eller? Ja. Jag tror det är svårt att hålla kvar den peppen då. När det har gått. Alltså när man inte har vunnit på länge. Eller om det inte har gjort det någon gång. Att tänka liksom att det här är ändå möjligt. Det sitter ju ändå mycket säkert lite, i det där. Det är lite synd att. Nu är typ enda gången när påsladden inte spelar någon roll egentligen. Att det är då han vinner den. Ja. Alltså typ när det inte är inga poäng eller någonting. Det är såhär, det var jävla oflyt. Men jag skulle ändå vilja säga, som bara chaufför då, alltså bara för ens egen skull, så känns det som att det måste vara roligast att vinna där. Speciellt nu i år, för då kör de ju topp 8 på dagen. Så det är hur mycket folk där som helst. Ja. Och sen liksom när det är avklarat får ju alla gå ut på banan och hälsa på föraren. Och det känns ju som typ vårat som Monaco nästan. Ja, jag minns, jag satt och kollade. Alltså jag tror det skulle vara livestream, så det var fan nice. Kan man sitta och kolla livestream? Nej. Fick sitta och kolla 59s livestream via telefonen bara. Men han är fan, alltså han är alltid ett safeguard. Alltså det är alla tävlingar. Det finns ingen stream, då är 59 livestream alltid. Det är alltid så, det för jag skrev åt Micke. Så jag bara, vad fan, är det ingen livestream? Han bara, nej, det är fan inte det. Så jag bara, oh wait. Så Instagram, 59 North Wales, bara, de är live in där, yes. Ding, ding, ding. Nej, men i alla fall då var vi alla där. Och så jag tänkte lite på det också själv. Men nu har jag lite bättre kamerarigg. Men jag har ju fortfarande ingen sån här svartvit objektiv.
Så det ser inte så coolt ut. Svenska. Ja, men att det är svart och vitt, jag vet inte, det ser coolare ut. Och du vet, de här långa... Ja, ja, det gör det ingenting heller. Nej, ja, jag vet inte. Det, nej, det är väl det är coolt eller något. Men ja, det ser ju ändå lite mer legit ut. Nu, men du vet så här, men alla står där, mediafolk. Och så jag, du vet, Franellen, Grisbyggskavajen, Peltorkåporna. Alltså, det ser ju ut som någon dräng står ut på banan. Och om jag hade sån här media Instagram, då skrev jag nog det på mig till drängmedia. Och jag kommer på efter det. Men det är som det är jävligt, det är roligt att klippa reels, för det tar inte så här överdrivet lång tid och så. Men det, jag vet inte, det är kul att se när de kommer upp, och så är det ju jävligt roligt att klippa när det är någon till någon som vinner också, typ som jag klippte igen åt Alfred. Och det känns som man kan få sån himla god känsla i klippet då, att man får det så här liksom. Ja, det blir typ en historia, kort historia i skiten. Och ja, men så blir... kan man ha sån liksom riktig big dog-känsla genom hela klippet. Så att det är som roligt att redigera dem där. Och det är typ det vi tittar på också. Alltså reels scrollar man ju bara. Vem ska göra reelsen åt dig då när du vinner RM i år då? Ja, det blir väl jag som redigerar dem mest troligen. Men det blir väl någon annan som filmar. Jag kan stå där med iPhonen. Alltså, skakigt och jävligt. Visst har vi visat dig klippen från Pengforn när du har filmat. Nej. Alltså, du är helt vild med kameran. Nej. Alltså, min simmar i bild. Och du, alltså, jag vet inte om du har rökt spice. Nej, jag vet inte. Jag vill inte vara dum, men alltså, det var typ inte bäst. Men jag hade inte så höga... Men det gav mig också pisskameran. Nej, det var en ny. Det var en ny, men du sa aldrig den funkar. Det var det problemet. Nej, du känslor det var. Nej, men vi får väl se, jag vet inte. Men det är ganska bra i alla fall. Man kan väl lägga ut, eller man vill helst ha någon man känns där som passar bra i gruppen. Men det är ju egentligen så också att det kan ju bara vara någon som har tid, är intresserad och vill följa med och lära sig och sånt. För jag har ju all utrustning. Man behöver väl inte ha med sig en dod så heller. Det kan ju vara någon som bara är på tävlingarna. Alltså, någon random. Alltså, men jag kommer ha med mig någon, alltså, dedikerad. För jag vill ju göra, ja, men som Jim och Ställner typ. Ja, för fan finns det att lära sig att tjäna här. Nej, jag tänkte just det. Man bara, alltså, det man ser, extra alltså, knäcker. Alltså, Mausdigger, han går på knäna här och blöder. Det är alltså, han mår inte bra. Nej. Och så hej det här. Han bara, men alltså, jag tar med mig mediakille och jag skiter i. Ja, mediakille, bin fungerar. Det är inga konstigheter. Allting kirrat. Jag tror risken är större att man har ett långvarigt anusblödande om man inte har med sig en mediaperson och man ska fortsätta med det. Det är väl det. Jo. Ja, kanske. Så att, och det känns som att det är jävligt viktigt bara. Men den mediapersonen ska vi filma åt Mausdigger också. Mm. Så... Men ja, som sagt, det kan ju bara vara någon som tycker det är kul och vill lära sig, så får de bara ta alla mina kameragrejer. Man behöver ju egentligen inte redigera heller om man inte vill, utan det kan väl jag göra. Men jag har inte så mycket... Det är ju om du ska ut med det samma dag, typ som Ställner gör. Ja, men jag har ju inte så mycket att erbjuda heller i form av finans för uppdraget. Så det är det jag, utan man... Men man kan ju vara med och få någon väska. Gött hänga folk gör. Jag har köpt jag fick i julklapp också en sån här Weber Go Anywhere. Ja. Så den kommer jag med oss den och grillan. Grillraketer då. Ja. Glisses. Och så du vet sån här starter också har jag. Du känns som en sån här, ta med dig morikan. Jag har aldrig använt en sån, men det är säkert gott. Ja, det är gott som fan. Nej, men så jag håller väl på att kika efter någon sån. Om det är någon som känns en månad kan du väl skriva åt mig om du bor. Någonstans, typ. Om du bor någonstans. Ja, nej, men inte vet jag om du ska känna sugen eller något. Men ju bättre det är, desto bättre är det väl. Men jag har inte råd att betala för någon typ som Ställer eller något. Ja. Men ja, jag vet inte. Jag ska försöka lösa det på något sätt. Jag har ju, för tanken är ju, ja, men Axel har med sig två mekaniker. Jag har med män och så media kille och så delar vi lite mekaniker och sånt. Kommer väl mest vara med på Axels bil, förmodligen. Om jag jinxar den nu. Men, det, det känns så. Ja. Och Lill-Johan ska ju hänga med och Mika. Jag har ju pratat med han nu. Ja. Tänker jag nog. Bra garm. Han är ju bra med bondståle. Jo. Ja. Nej, men jag tror han och så... Jag menar Emil och Saga och så här. Jag tror det kan bli ett bra gäng för att göra något mek. Jo. För det är en bra blandning mellan liksom folkrejs och Saga som tror att han är seriös. Ja. Ja.
tro. Saab-guden. Ja. En anledning till att rasa motorer. Ja. Klass det ut som smal dag när du kör RM och blir big dag sen när du ska köra SM i framtiden? Jag vet inte riktigt. Det beror väl på. Alltså, nu är det ju så här, prova din sits i Wolfpacken liksom. Om vi ska säga, jag tror ju att om alla hade, nu vet jag inte hur det är med årets däckregler, men om du får köra, vi säger att om du tekniskt sett ska få köra Valino SP. Mm. Om alla hade råd att köra på de däcken, då hade det nog varit mer big dog att köra SM. Mm. Men eftersom det är så splittat fält med tanke på vilken ekonomi alla har och kör på olika däck och alltså för det spelar liksom mer roll, då skulle jag nästan vilja påstå att det är större bedrift att vinna RM eftersom det blir jämnare. Ja. No. Sen är väl kanske inte, alltså chaufförerna är väl inte bättre, men rent ur tävlingssynpunkt så är det ju mer jämnt. Så och som chaufför så borde det vara större så. Men då, alltså om alla bilar skulle vara mer lik i SM, då är det klart det är bättre chaufförer där i genomsnitt. Ja. Ska vi säga Roadwear. När ska han ta tag i och göra mer kläder? Folk behöver mer. Har Roadwear skrivit nu? Ja. Är det ni då eller är det mycket som har skrivit? Nej, det är någon... inte jag är oskyldig. Nej, inte jag. Nej, men vi håller på att jobba lite på det. Tanken var ju att ha det som färdigt på Elmia. Men jag vet inte, jag vill bli jävligt nöjd med det jag gör innan det är dags. Och då, jag skrev det till Micke där att vi får ta det efter. För jag sa satans belig över designer och sånt. Och då tänkte jag nu, nu mot slutet av april, då ska vi rappa bin också. Och då ska jag kunna göra lite tröjor och grejer med tävlingsbilen på. Mm. Så det blir väl... kanske i maj. Vad blir han för basfärg i bin? Samma som han är. Är det brun? Ja, den är som mörk. Mörk, svart, grå, brun, svart-ish. Nej, han är brun. Ja, det, ja, det beror lite på vilken sol. Men när man ser den där, då är den här. Jag är tummen ner. Du ser bara ögonvipen av bin. Nej, men den blir ju röd. Och sån där färgen och så lite mörk, grå typ. Mm. Det är ganska simpelt. Har du bytt ut någonting på leveren som du visar mig eller? Hade jag stor dekal på sidan när jag visade dig? Jag kommer fan inte ihåg. Nej, men jag kan ju visa den för er som ni får se. Men den är inte så här, den är inte så superspeciell och hotboy så här, men det är inte riktigt min stil heller. Det är lite mer SLB. Lite mer skeva. Nu, ja, exakt. Du har bara så här pinstripes och glitter och... Ja, nu får ni tänka på när jag visar här att det här på sidan vart inte av, men det var ju The Dream. Men ni tänker att den ser ut så där i alla fall. Ja. Men jag tror att det där blir ganska gott. Ja, det blir nog gött. Plus det är att, lite så här Advan. Ja, det är taget typ från det här då. Sen så det har ju sociala medieloggen här så här är det jävligt simpelt för här hade jag tänkt köra sönder mycket grejer. Ja, så det brukar bli så. Ja, det är inte så jobbigt att byta ut här. Det syns inte heller så mycket om det blir förstört. Ja, gentemot här framme. Så man har ju suttit och pillat med det där en stund. Jag är inte så skitduktig på det där programmet. Men... Ska vi ha gjort något pilsnärstug på istället för att det är mattsvart och bara skriva rolla fitta på honom eller någonting? Jag skriver Seffle på sidan. Ja, Seffles fitta och så skriver så kan vi kan ju gjuta så här stuffen och bakskärmen så att det ser ut som att jag har rövknäckt på. Ja, gjuta rövknäckt och bygger det. Ja, fy fan. Sheriff. Jag tror ändå alltså det är fan en solid sponsor i det. Alltså alla de här pilsnerjänk-folket, att du gör en pilsnerbil så får alla de bara privatsponsrade. Alltså det är Patreon-sponsrade. Alltså gå in med, du vet, Halo-skevan. Ja, sponsrat av Mats Svart i samarbete med, jag vet inte vilka som utfärdar det som är slån, men de där. Ja, Vasakredit. Ja, men faktiskt, alltså om de byggde som typ en sån... pilsner in på det fast drift i en bil. Jag tror ändå mycket så här raggargäng har bara här. Men typ den där, vad heter Novan. Ja, rövknäcka den och byngde den lite grann. Och så här då Mats Svart och så typ sheriffen eller... En kväll på Elmia, eller på Mantorp då är det... Det är bara ställa ut den där, låter folk hoppa på den en kväll. Ställa ut den på A6 och sen kör du. Hoppa på mig. Oskar Ljungqvist, vad väger E46? Det vet jag inte, men vi ska väl
corner weight då, nu på ett tag. Jim pratar om att låna hem och vågar där. Så då får vi se. Men jag tror Jims bil väg typ 11,50 eller något. Mm. Och han tror ju att min är lättare än hans. Jag tror inte det. Men vi får se. Hans bil är mycket mindre. Hur fan, varför känner man lättare? Eller varför känner man lättare? Jag har lättare grejer på. Så har jag aluminiumblock. Och jag har inte lika mycket grejer på bilen som Jim heller. Mm. Jag vet, jag har ju inte någon sån här... Ja, diffen är väl ganska tung, men inte så supertung. Och lådan är inte heller så tung. Så är ju alublock och allt är ju som glasfiber och så. Men vilka tjänar inte så mycket... man på alublock kontra stålblock? Jag vet inte exakt, men det är mer än vad man tror. Är det det? Är det typ 20 kilo eller 40 kilo eller är det... Ja, det är mer än vad man tror. Jag vet inte. Dra ut en siffra du för höra. Jag vill höra. Nej, jag vet inte. Jag vet vad kan man ett block väga typ? Alltså ett stål. Jag vet. Vad väger en M50? Så. En B230 alltså, vet jag. Den väger väl typ 150 kilo med utrustningen på. Så om vi säger att man tar ut allt. Säg att blocket väger typ 70 kilo. Säg att det väger halva när det är all och det är ändå 35 och det är en 4. Ja. Så det är ju ändå... Ja, men typ 50 kilo då skulle du, ändå vilja, skulle du vilja påstå då? Ja, men sen det är ju också att... Tomt block 50 kilo. De flesta bilarna har ju också lite mycket vikt fram och man vill ju helst ha det bak. Så att, alltså, jag tror typ det är ganska premium. Mm. Sen så jag har ju, den är ju ganska basic annars liksom. Jag har inte dubbla ok, så jag har inga adapter och inga ok extra och inte någon extra slang dit och ja... Det är sådana små grejer som man inte tänkt på som blir nog i slutändan. Men vi får väl se. Men jag ska gissa på snäpp under 1200. Mm. Och Jims väger? Eller visst jag det? Tror att den väger 1150 men jag kanske minns fel. Mm. Och det, men det är utanför och det. Så blir den stadig 1500 när man kliver. Ja. Ja, så kan det vara. Ja. Rasmus Backlund, spartips i garaget. Spartips? Ja. Vad är bästa spartips då? Det är väl att sova där så att man slipper åka hem och spendera soppan. Ja, men jag vet inte. Soppa pengarna mellan hem och garage. Hur många nätter har du sovit på garagen nu? Jag? Ja. Mycket. Alltså har du typ stumt ett år typ så här? Ja, men nu... Ja, men jag menar på det här nya alltså. Jaha, nej, det är väl inte så ofta. Alltså det går ju inte så bra men... Man har ju ändå varit där och meka och så har det strulat och du vet så man ids inte. Då har jag bara styrt in 740 i garage och lagt med baksäte och wheel. Men det är ju mest för att jag är så oslig. Alltså jag är som inte så bred. Annars spartips vet jag inte. Alltså, köp det är så svårt att spara. Borrslipen. Ja, det är... Slipa köpa nya borrar eller någonting. Alltså det är fan inte sämst. Har du slipat några mer borrar? Va? När slipade den bara sist? Ja, det var när jag gjorde videon. Men alla är så jävla vass nu, jag behöver ju inte. Nej, det är det. Men alltså, den funkar fan bra. Alla som är jävligt nöjda i garagen, men där. Men och sen, jag vet inte. Det är väl då kanske bara riva ut kopparören och grejer och sånt om man har ett eget. Det biter sig lite själv. Det är lite bättre med hyres. Ja, nej. Eller ja, jo. Det kan man ju ta. Hur är den min? Men annars så vet jag inte riktigt. Alltså det är så svårt att spara pengar i ett garage. Det är oftast där man gör av med dem. Ja. Känns det som. Ja. Man sitter där och beställer grejer hem. Ja. Nej, man får väl åka hem istället och spela dataspel. Om man vill spara pengar. Typ. Ja, men då är det på chains. Ja, då var det det. Ja. Men då vinner man ju bara. Ja, just det. Ja, kanske du, det. Kanske du får styra upp någon kasinosida där i garaget och bara dubbla den när du håller på att skruva dit någon ny del. Ja. Ja, varför inte? Vad är det värsta som kan hända? Man kan ju bara gå back 100% men man kan ju vinna många, hur många procent som helst. Ja, det är sant. Ja, ja det är, jag åkte, jag hade ett svagt moment där i helgen. Chainsbussen eller? Ja, det har varit inga chains, det har varit vanligt kasino nu. Så att böjsen var ju nere på Elmia, eller det är inte nu heller förra helgen. Ja. Böjsen var ju nere på Elmia, hade ingenting att göra, satt på hemma. Tänkte jag, fan jag har inte varit och supen och det bränt några pengar så att fan då kan man slänga in en liten lapp på kasinot här och vinna det dubbla. Så att jag kollade någon sådär, och så hade jag råkat ramla in på någon sådär blackjack, nej inte blackjack, vad heter det, roulette. Mm. Det är så folk som kom på system på roulette. Mm. Det är så att, ja, det är så att du ska kunna vinna pengar lätt. Du vinner inte mycket men...
Du vill ja, men typ en, det beror på lite grann vad man, det beror på hur mycket man vill riska och sånt där det finns. Så här. Du kan vinna lite hela tiden och så ja. Mycket, fast du måste göra det. Alltså du måste ha många chanser på det då och så. Ja, men det jag satt och kollade lite grann på det där och så här, jag tråkigt och så sen då kom jag Per Linus in på Discorden också och sa att han hade vunnit på kasinot. Det är bara, men fan, alltså grabbarna måste jag äta, tänkte jag. Så gick jag in. Det var typ solid 3 minuter som var jag black. Och så Per Linus, han dammade in en slant, han och skulle visa hur man gjorde. Exakt likadant. Båda rippade. Det var värt. Ja, det var fan tuff. Men det var som liksom kul, det är liksom att det är vinsten som spelar roll, det är spelet. I love the game. I love the pain. Hustle. Mouse Digger, varför är RM-grabbarna wild? Alltså, de är fan wild as hell. De släppte i listan där med de som hade anmält sig. Det har kanske kommit till några fler nu eller försvunnit någon. Men man kunde ändå se vilka som ska köra RM och JSM. Och jag gick ju bara in och följde alla direkt på Instagram så man ser vad de håller på med. Måste hålla lite kik på dem, se vad de gör. Jo. Och alltså, folk har fan mycket att köra med. Vet Karsting, han som vann RM förra år, såg han var bänkabin. Och så, man hade skaffat någon ny turbo, så det var lite bättre respons nu. Så hade han 800 på hjulen. Och så frågade jag det, men så han, och så sa han innan hade 920. Nej. Jävlar. Helvete. Men det är också roligt för att... Kanske alltså, behövs ett enhetsdäck då. Ja, men vad ska man säga? Jag tror Brunberg eller någon sa att de hade bänkat någon bil på AGs bänk. Och det var typ 400 någonting hästar. De visade 600 på en annan. Jag laddade 2 kilo i min. Jag har 600 på AGs bänk. Mm. Alltså, vad behöver man för så är det med 350 kanske? Alltså, jag tror det går skitbra så är det med 350. Ska du spänna upp en FOPAS-bänk någonting? Jo, tanken är att göra det nu i april. Då tänkte vi ta ner... Jag får se. Alltså, det är kul att se vad han ger för effekt i Foppas. Ja, nej, för jag var och pratade med Foppa om vi skulle måste ha sett in, man är van med vem som vi skulle sätta in en knapp för map switch. Ja. Men det går tydligen bara på paddan med Max CSU. För jag tänkte väl ha en map så som man är nu. Sen vet jag inte riktigt vad jag har för fjäder, men säg att som max lär jag kunna absolut max sänka till en bar om det skulle vara så att elgrejen är maxad nu. Ja. Men jag hade hoppats vilja ha en mapp som jag hade tänkt köra på kanske typ 500. Mm. Alltså 500 foppa hästar då. Ja. Det känns ju som ganska rimligt. Nu hade man kunnat ha mindre då, men jag vet inte. Jag tror att det skulle bli ganska bra. Sen kan man ha den här andra mappen 2 kilo när man ska lägga någon bra rykare på Mantorp eller om man ska prova någonstans när man ska köra med R-däck eller något. Mm. Jag gillar ändå att den här effekthysterin som Sverige har haft för några år sedan, den börjar vara back nu. Alltså, för att typ om man kollar alla de här gamrävarna, liksom Jim och de här, alla de går ju typ nästan ner i effekt och kör. Och så, eller är det så här, de bygger någonting... De siktar inte på något högt, så när har de tur så ger de bara högt. Och så. Det var gött, det var 850. Ja, men då safear de och drar ner dem lite grann. Liksom, istället för att ha den på att det här är okej. Okay, liksom, den borde hålla för det läget. Då drar de ner den lite mer så att den är lite safe. Förut var det som bara... bara, fan, kan du inte ha 1000? Bara, man ska bli tungjobbat. Då kommer upp i 1000 och bara, men kör lite till. Och så det borde så här, gå, det borde just gå. Innan de sprängs typ. Och så alla skulle gärna ha 1000 hästar och sånt. Men det börjar ju komma tillbaka lite grann där att, med alla nya chaufförer och sånt där. För att det så börjar vara mycket nytt folk i TBRM och sånt där. Så. Mm. Ja, och det är inte bara alltså, effekten heller. Utan det är ju... Alltså, växellådor och allting. Jag ska inte bli förvånad om typ... Över hälften har rakskurna drev i lådan och sånt där. Ja. Men det är ju inget att klaga på heller egentligen. För att om du har bestämt det riktigt så här. Men jag ska köra drifting och det ska gå gott. Och jag har ändå peningar. Då är det ju lika bra att köpa allt det värsta från början. Så slipper man köpa igen.
Ja. Men sen om vi pratar effekt, jag tror ju att, om man säger att du har 750 hästar i bin och du vill få en mer, alltså mer gött liksom. Mm. Då hade jag hellre spenderat de pengarna som det kostar att få 250 till, så du får 1000 på att få bin lättare. Ja. Jag tror fan det är en bättre väg att gå. Och sen typ, man säger på, nu Jim hade lite problem för med växellådor och sånt, och Jim kanske inte har bäst bil, men Jims bil funkar fan ganska mycket ofta. Ja. Han brukar ju något jävligt. Och det kanske inte är den värsta bilen, men det är ju också roligt att ha en sån bil som faktiskt går och kör med. Men det är också att Jims bil har fått så jävla mycket stryk och ändå funkar så pass bra som den fortfarande gör. Är ganska imponerande. Men jag har aldrig fattat varför det ska vara dåligt om man är mjuk i chasset. Det blir bara mer farligt. På asfalten är det bara bättre grepp. Ja, fan, har du sladdat 740 någon gång? Ja. Kräng ju bara. Nej, men också, man har, jag har ju koll på liksom allas bilar. Och kolla, och speciellt om de har YouTube-klipp och sånt, vad de har gjort med dem och så här. Och, mm. Men det är ju håriga bilar. Jag menar, jag tänkte väl när jag köpte min att det är någon värsting där. Det. När jag ska köra är det, men jag har... Ja, det är mjukisbilen. Ja, fan, du ska ut på Biltema och sladda lite där, eller? Ja, men sen typ så hade jag tänkt, min är premium, det är nertaget liksom till barkaross och allt är byggt där från grunden. Men det är ju alla andra bilar också. Ja. Mm. Så att det är, men också den här, har ni sett han som kör den här 140, M140? Han sladdar på gatbil. Ja. Han ska köra är den. Ja. Det är ju en 17s. Ja. Alltså, och... Ja, det är lite modifications på honom, men typ den känns ju vild. För att det kan ju hända att det blir lite kontakt någon gång. Det känns som att det blir dyrt. Ja, alltså det hade varit kul att veta hur mycket plasten, eller hur mycket plåt det är kvar under plasten på honom. Han har ju, alltså det ser ut som man har kompositskärmar bak. Ja, man har ju overfenders, men tänk dig om man får en bubbla halsen. Nej, men ifall han har... Alltså om det är urtagit mycket sånt där, eller om det bara sitter overfenders för att få ut djuren liksom. Ja, jag vet inte. Och alltså, jag har försökt kolla också. Jag vet inte om man har någon bärsbors och sånt. Jag kanske får med en i podden någon gång om det passar. Ja, för det är ändå, det är spännande att han ska köra den där bin. Ja, det är lite annorlunda. Ja, och han är ju ändå, eller jag har bara sett honom på gatbil. Han var bara också på älmen, han verkar ju ändå alltså, ratta den gott. Mm. Jo, ja, jag har sett den själv. Det var lite frikörningen på gatorbil. Mm. Ja, det såg ändå gött ut. Den är, verkar, men då var han inte lika ombyggd som han är nu. Då var men alltså, då, fan, då kunde han kicka runt den där även. Jag såg att han hade rasat typ 3 växellådor igen. Ja. Men nu hade han monterat typ någon sån här 8 HP-historia eller något, tror jag. Mm. Men så har fan gått över. Alltså, bara så ni vet det, ni som jag ska möta i RM. Alltså... Jag kik allt ni gör på Instagram. Kan hända. Jag går över lik för att kolla på din jävla bil. Kan hända att man har något dokument på Google Drive om era körstilar också. Ja, men alltså, ja, men ändå alltså put the work in. Alltså, jag tror att alltså, många gånger hade du varit jävligt hjälpt i en battle. Alltså av att ha med dig att han brukar göra så här på den här banan och bla bla bla. Det är bara som att du själv en spotter själv liksom egentligen, alltså åt de andra kika vad de gör och sånt. Det är samma sak när du spottar typ, när jag satt och kika åt Mouse-tugger liksom, att måste ju, eller bara han gör så typ, du måste göra så här för att komma kapp liksom, och då är det ännu lättare om du har sett själv liksom vad han gör, bara men då kanske jag måste hämta fart där istället och så. Ja. Att det är ju, alltså, det är bara bra att man har ork, tid och energi och gör det. Ja, jag är så jävligt äggad så att man sitter och analyserar allt. När man inte kan fara och köra bil nu liksom, så man måste ju ha något att pilla med. Så man har ju suttit och kollat, ja, men, klipp och lives och gamla grejer. Och se och så hur länge folk har kört och vad de har kört för bilar. Och hur det syns när de kör och vad de gör. Ja. Det är så spännande. Ja. Det är så kul att se liksom vilka man ska möta. Jag fick ju träffa några av dem på Elmia. Det är ju roligt. Ja. Kikligt. Vem var det som var starstruck då? Va? Hej, hello, jo. Nej, men jag tänkte på att träffa... Det var ju några av dem som skulle köra RM som ställt ut. Jaha, ja. Mm. Typ han där som har den här röda 240. Den här svingoa, den gamla fronten. Han ska ju köra. Ja. Pratade med han på glädje där på klubben. Mm. Här verkar ju vara någon god
kor. Han sa att han hade tränat mycket på typ så här skogsvägar och grejer hemma. Så jag tror det där är någon... Är det rallykull? Ja, det är någon premiumkor det där. Ja. Och den bin är fan jävligt fin. Ja, den ser god ut. Ja. Han kör väl någon säcklåda i den där grejen också. Ja. Jag har väl för mig det. Så M104. Och så han kör jävligt mjuk fjädring på. Eller mjuka fjädrar i alla fall. Vad kör han för bakvagn då? Kör han, är det ombyggt med någonting eller är det stel? Men stel tror jag det är. Jo, det är det. Och så 4 kilo fjädrar. Mm. De var inte så jättestiva fram heller. Jag har för mig han sa det. Jag har också kollat och kryper under lite grann på dem. Men andra som stod där. Kryper runt på nätterna. Fot under konkurrensens bilar och sånt. Ja, du vet, så det kommer ju bli bannad. Eller så här, portad från allas depå. De bara, ah, det är Halo. Ja, det är Halo. Get a fuck out of here. Du vet, så här, på jag är där så här, på Elmia 8. Du vet, så när press och utställare får gå in. Gå in fort så fan. Åla runt på golvet med anteckningsblocket. Ja. Här är depåerna på nätterna. På tävlingen här. Man så här. Det är Halo som tränar då, tjuvkikar i tälten. Nej, men det ska bli roligt. Ja. Mouse Digger, Fuck, Marry, Kill, driftingbilen, 740 och trucken. Ja. Trucken känns ju som en nysvunnen kärlek. Ja. Men det är kanske ett knull. Men det blir ju det nu. Men trucken lär det ändå med. Det är en av inkomstbringaren. Jo, det är sant. Och det känns ju väldigt stabil. Jo. Men 740 är stabil. Jo. Men den är fan fast den är typ inte så stabil. Om jag ska vara ärlig. Den är lite ups and downs så att säga. Ja, nej, men jag gott vill ha järdriftingbin tror jag. Gifter jag med 740. Alltså inte för det att det är en jättefin bildriftingbin. Men det är mer... Alltså efter, nu om Åkesson lyssnar på det här så blir jag väl ledsen så. Men för mig så, jag har inte så mycket... Jag är inte så bunden till den bilen. Jag har inga minnen med en och grejer och sånt. Nej, det är för dig är det bara en bil. Det är ett verktyg liksom. Ett weapon. Det är som, alltså, jag tycker inte typ alltså, att en E46 är den godaste bilen i världen. Men ska man köra och köpa något vettigt för en bra peng, då är det ju en E46 liksom, som hjälp. Så att, ja, ja, eller om du bara ska lyckas köpa en bil överhuvudtaget. Ja, det är ju. Nej, men så det blir väl så. Men en som var faktiskt inte backade ur då? Sälja bilen åt det. Ja. Det var inte bara att köpa en driftingbil. Nej, och jag tror ändå att om man kunde så hade man varit lite sugen på att backa ur efter. Ja. Det tog hårt på honom. Men det fattar jag också när man har haft en bil så länge. Och så du vet alla minnen med polarna och grejer. Och sen har alla skaffat barn och man kan inte hålla på med det längre. Och så. Du behöver egentligen inte bil, men ja. Men det tänkte jag alla de här... Det som har blivit kul nu i efterhand är att man ligger under och kläms och grejer och sånt där. Och så det är att sitta ligga och skrik och är förbannad. Och sen det är ganska gött. Det att det blir ändå ett gött minne efter några år. Mm. Jo. Som misären. och så här, att du får inte betalt för misären heller. Nej. Det är det också, det att den vill man ha pengar för. Ja, jag tyckte det är roligt det där ändå. Jag försöker hålla bra kontakt med en. Och det är ju ändå kul också för han ser ju allt som... Jag lägger upp direkt igenom med bilen. Ja, men jag hade pressat en slang åt honom. Ja. Och då skickade jag bild och så skrev jag... Ja, men nu har jag gjort det här. Jag tänkte att det blir bra det här. Mm. Då skrev han, ja, men det blir fan gött då. Ja, men nu har jag inte gjort något med bilen riktigt. Jag satt i en CT-kladdare uttaget där. Och, ja. Ja, men man håller han. Skriver åt honom på Instagram vad man gör med bilen och så. För det hade väl jag velat om någon köpte honom jobb. Ja. Så länge han inte tyckte det är drygt, men han verkar tycka det är roligt. Mm. Jonte, när kommer Halo Beamer merch? Men vi kan väl säga att det hade ju varit gött att ha en, det. Inom en månad så släpper han en kollektion. Ja. Det lovar han. Ja. Det lovar vi. Ja. Halo lovar inom en månad. Då är det inte bara ett plagg. Det är en kollektion han ska släppa. Nej, men innan första tävlingen hade det varit bra att ha grejer. Ja, då har du grejer redan. Ja, så det är väl det man har tänkt sig i alla fall. Bra bumstör att lova nu. Ja. Hampus Karlsson, drömserie att tävla i. Drömserie? Jag skulle vilja köra FD. För att alltså, det är väl coolare, det är väl alltså, mäktigare chaufförer och sånt. Alltså FD? Ja. Det är väl mäktigare alltså, körning i D-mäck, men det är så coolt spektakel efter det känns det som.
Mm. Så att det tror jag många av våra svenska driftingförare som har ont i musen nu. Vad var det? Ja, men då alla, det är att alla är så jävla DM-kota i Sverige. Alla, alla, jag tycker FD är görgött. Alltså jag tycker det är roligare att kolla FD än att kolla på DMX. Ja, men jag gillar att kika på DMX, men det känns som att alltså, i Amerika är det så jävla uppspel. Det blir ja, sånt coolt spektakel. Och sen kör de mycket effekt, de kör annorlunda bilar och grejer och sånt där. DMX, det är också jävligt kul för att det är mer, det känns mer verkligt med DMX. Alltså eftersom att man är träffa en del av chaufförerna och det att man har ju kompisar som är med i team och grejer och liksom sånt där, så att det känns ju mer verkligt. Och det gör det inte med FD, för det är så jävla långt ifrån. Mm. Liksom inte i talang eller så, men alltså det är långt bort geografiskt, och att man har aldrig upplevt eller någonting, så känns det typ ändå lite coolare att, eftersom man har inte varit där. Man inte har. Man har inte varit där och blivit besviken än. Ja. Sen är jag kollar på någon NASCAR-serie på Netflix, och där ser jag gött, bara gentlemen, start your engines, och så bara God bless America, och så flygvapen är över, och du vet, alltså första tävlingen också när de filmade serien, då flyger en bald eagle över banan. Alltså, alltså det är så jävla, det är som fränt där, tycker jag det verkar som. Så det hade nog varit mäktigt. Klyschigt. Patriotiskt som fan. Jo. Det man hör är bara örnljudet. Ja. Ja, vi har ju våran bald eagle här inne. Just den där. Den. Vi måste ju... Vår Swedish, jag vet inte vad det är. Har du kapsen där som vi hade extra med det? Eller hemma? Jag lovar att vi skulle ge den till han som gav oss öronen. Jaha, jag vet inte. Jag vet inte, skitsamma, vi får beställa på en premium, men det... Vi har kattstrypa upp han i taket. Jävlar. Han har rövknäckt då. Det är mycket bra, bättre känsla här inne nu, men det... Ja, vi svarte det. Känns det lite övervakande. Känns lite patriotiskt. Vi har haft någon lodjur också. Ja, det var kul. Ja, så det är nästa gång jag är nere. Hitta Seb, David. Nej, alltså nästa gång jag är nere hos David. Då drar vi tidigt som fan på morgonen. Och så är det bara lotar med sig lodjuren. Du får ju stoppa upp något annat. Jag tror att han... jag ser inte bli förvånad om David typ kedjar fast det lodjuret typ när Foppa är nere. Han har ju tryckt upp en AirTag i röven. Ja, exakt. Det är att de ska spåra den och se på den E4 norrut. Rabies hund, Fresh Daddy ändå. Ja, det är ändå Fresh Daddy, alltså hela. Men det är så mäktigt. Hur många år har du haft en Fresh? Alltså inte den här, alltså totalt. Men jag köpte ju första när jag var 18. Har du haft Fresh sedan dess? Alltså alltid haft en Fresh. Det har inte varit helt stumt, men det har ändå, jag tror ändå det har varit varje år. Eller det är något år kanske. Säg att vi skippar 2 år, då är vi jävligt generös. Ja. Nu är jag 26. Vad blir det? 6 år? Ja, lät 6. Inte så farligt. Men jag fyller ju 27. Ja. Jag säger 6 år. 6-7 år. Men om man hamnar ju på snedden där i ungdomen ibland och gjorde sig av med dem. Men det är någonting som är så jävla gott bara med det. Alltså jag vet inte... Det låter så jävla dåligt, men när man pratar med dem, många på Elmi och nu så här, det, men alltså... Jag blir ju taggad så här. Det, jag kan ju säga det. Alltså, vi har ju planerat att köra 740 på Mantorp på gatbilhöst. Ja. Det ska bara kallt i backen. Vi ska bara göra lite modification först. Ja, det är väl mycket vi hinner. Men... Det kan också säga att du har ändå påstått att du kan whippa hela Parisaren med färsen också. Ja, det ska ju upp till bevis. Nej, men planen är väl att sätta in... Eller skaffa svetsdiff. Ja. Tänkte vi göra. Och så... Handbroms är inte så noga, men det hade varit mäktigt. Men sen vi ska, nu när vi ska mappa den, tänkte vi göra en E85-mapp. Och så byta gasspjäll också. Kan man kanske klämma ut en 7 hästar, tänker jag. Ja, det är ALS då. Nej. Sug ALS. Ja, det hade varit gött. Nej, men det, jag pratade ju med några på Elmi, och det är något så här konstigt. Så här. Alltså jag tycker bara det är så... Det är bara så jävla... Alltså köra slöa bilar, det är fan premiums helg. Alltså det är kul, jag tycker också det man kör på ett helt annat sätt. En färsch på vintern också. Alltså den har perfekt med effekt om du kör bara fräscha vinterdäck och ut och sladda. Jo. Alltså det är typ så här trean. Alltså att nu börjar få upp lite fart. Och så är det ändå så här att han varvstoppar inte stumt, den kan ändå gå lite morret liksom. Och bara...
Ja, men och så liksom har det jättemycket effekt och jag har lite typ min BMW har ju 2,9 i diffen. Ja. Så det är jävligt, jag vet inte om det är lågt eller högt vad det blir. Lågt. Är han snabb då eller en långsam? Ja, en snabb så inåt heller. Ja. Jag vet inte vad den ska göra på femman teoretiskt sett, men det är ju säkert en bra bit över 300 liksom. Ja. Man ligger som bara ljumma. Mm. Jag hade tänkt se om man kan göra något åt det så man kan hålla mer stumt, för det är det som är roligt. Mm. Det är nog det det sitter egentligen. Ja. Alltså egentligen ändå att du inte har en färs som driftingbil. Ja, men ja, det kan man väl säga som konstigt så, men det men det har ju mer om alltså. Det är som när jag hade min 328 också, speciellt alltså touringen där, det var inte så coolt, men den funkar ju bra. Alltså en då, ja, men 740 den funkar ju inte så bra, men det är ju som coolt. Ja. Ja, eller alltså det är ju inget bra kanske för att tävla eller så, en 740, men det är ju som bra känsla. Ja. Ja, men du kan ju ha 740 kaross, men du kan ju köra en 50 eller. Ja, men det känns som att alltså, hur det är uppbyggt är väl inte så jävla. Det är ju bara att kolla på de som kör sådana där bilar. De är ju aldrig riktigt nöjda. Det där Brunberg är ju inte musen. Ja, sett det här och pissa på Brunberg. Nej, men de vet Brunberg ju också really? Att det hade varit enklare om man hade ett annat trasse. Det säger ni själv. Det är också sådana här. Brunberg är ju som Black Smoke till exempel. Ja. Han har gjort sitt val. Fattade om jag hade kört det, jag hade också gjort ett val. Ja. Men jag väljer väl bara att köra så något gott eller något som går bra typ. Ja. Vet inte. Palmqvist, obegränsade pengar. Du ska bygga en 740, hur gör du? Jag tror jag skulle behöva ett par olika. För om vi säger okay. Egentligen. Vilka kategorier är det många för det första då? Ja, men du får tre max. Ja, men tre är ändå lämpligt för den jag har nu. Jag skulle vilja, alltså det här med E85 och gasbil, alltså jag är egentligen jävligt nöjd nu. Jag tror bara att för Mantorp så måste vi ta ut de där extra som finns. Ja. Men jag hade ju inte velat öppna upp motorn och mer liksom. Kanske sätta några fjädrar för att jag kan varva lite mer. Men jag tycker egentligen effekten nu är ju exakt den han ska vara. Så egentligen är den, det hade ju varit om man satt in en svetsdiff. Och så skulle jag vilja ha en seklåda också. Det hade varit premium. Men vi pratade om det på Elmia. För 8HP är ganska inne nu. Ja. Men det blir ju ändå halvdyrt. Jag har kommit på någonting här. Om man har, för det hade ju varit coolt i 740 liksom. Ja, ska du outa det här nu då? Men, ja, men det blir ju ganska dyrt ändå med en 8HP. Speciellt när man inte ska ha så mycket effekt. Man borde kunna svetsa om en 7226-låda från en Mersa 270 CD och köra Allfair-styrning. Vad fan betyder det då? Talk to us. Ja men, ja, men du vet. Nej, jag vet inte. När trimmade 606 och sånt har du vet så här, typ som en sån DC, alltså 8HP-spak liksom. Sån där. De har ju det ibland. Okay. Då är det en 7226-låda. De är oftast från AMG för de tål mer Newton. Men en 270 CDI har samma låda. Den är bara lite mindre tålig. Ja. Jag tror det är de i alla fall. Och då kan du sätta styrsystem på dem så du kan ha sån här spak eller paddle. Ja. Och en sån låda vet jag inte vad en kostar. Men han är inte så jävla dyr. Och att hela som Allfair-kittet kostar ju 10. Så man svetsar om en sån och satt upp så hade det nog funkar skitbra. Alltså om man har en effektsvag bil. Men jag skulle vilja ha något. Så egentligen liksom en sån här cellhorn om man har obegränsat med PNE. Ja, för då hade den ju blivit mycket skajare också. Men annars så är det väl inte. Ja, men det är ju alltså någon fjädring. Kanske någon så här bilsteindämpare typ. Mm. Inte någon sån här obegränsat med pengar. Så här linar eller något. Nej, typ. Eller, så eller ja, Riger hade varit coolt. Rigerben. Eller cellhornben typ. Men jag tror det är de som gör. Sen ska jag vilja byta typ allt i grasfiber och sånt så han blir så lätt som möjligt. Ja. Ja. Men sen, jag vet inte, det hade varit coolt att ha någon med en LS i. Sugis också. Alltså, ja, obegränsat med eller? Pengar då, nej, jag vet inte. Alltså, Näskarotta äter. Ja, men också du vet, skilda spjäll och så alla upp genom huvudet i ett sånt här stort luftfilter kanske. Men det är väl typ egentligen bara Swedish-tuningen.
Att han ja. Så här Judd V10 eller någonting, så här en gammal F1. Ja, eller en Dodge Viper motor. Det är 8,4 liters V10 från ACR:en också. Mm. Men det blir så jävla mycket sör, men jag tror det blir stökigt. De är stor som satan då. Ja, nej men jag vet inte, det är väl egentligen bara de två. Men jag, det är ingen med turbo i alla fall. Kompressor då? Ja. Att en big blower. Njip, jag kan ju visa här. Jag kan skicka den här också så ni får lägga upp i när ni lägger upp på Facebook. Ja, ta en det, Macke. Ja, jag kommer inte skicka nu och så kommer jag glömma bort det så får ni inte se ni som lyssnar. Men jag skickar ju till Jim här bara Aaron Boysen, vet, hitta perfekt motor D46. Ja, en sån där då, kanske, i 740. Ja. Det hade varit mäktigt. Alltså, har, finns det någon som har byggt sådär? Big blower. Alltså. Är det, alltså, är det någon det som har byggt det? Någon? Det går inte att köra. Det, du kan inte, alltså, det är en toppfjulmotor det där han visar en bild på. Jo, men alltså, jag menar med liksom fet kompressor. Ja, det finns alltså ja, fet kompressor finns. Men just de här toppfjulmotorerna, de har också... Det är typ 10 000. Alltså fjädergaser på en sån där, då sprängs hela motorn. Alltså om du håller full gas och så tappar du gasen och så trycker du på igen, då exploderar bara hela motorn på en gång. Mm. Jag menar att, i en färs. Nej men den fan inte om man stoppar in 10 000 hästars topp i en färs. Nej inte sån där. Men alltså en big, ja men det ja, finns. Big, det finns ju någon gammal så här svensk bil som har någon sån här jänk. Med någon sån här stor satans jävla kompressor och automat. Det var en just där, vad heter det, powerglide-låda i. Som var svinkänd på YouTube. Alltså för, det här är säkert 10-15 år sedan. Ja. Och det finns det, men på YouTube liksom han står bara utanför typ någon verkstad och så drar han bara någon burnout med honom för att berätta. Det är ju bara en sån här typ australiensk burnout-bil. Ja. Det är stuket liksom. Det är bara en oss. Det är bara så 8 liters V8 med typ en sån här topp-hjulblower liksom. Ja, men man får tänka på det som jag säger. Alltså, det är nog lätt också att drömma bort sig att det vore så jävla gott med men typ en sån där V8 i, men när man håller på och bygger och garm och sådär. Alltså jag tror det är lätt att glömma bort att det är fan premium. Man bara har det inte så övermäktigt liksom. Ja, och ja. Att typ en NASCAR-motor eller en F1-motor eller något sånt där. Liksom, det är mycket underhåll på dem. Liksom, ja. Det är mycket skruva. Ja, alltså, det är som man säger nu när vi var på Drive Center förra året. Då körde jag i bilen dit, nötte upp ett däck och så körde jag hemma. Jag körde typ 90 varv. Ja. Jag tankade en gång till par tank. Jag drog inte ens mycket soppa. Så det finns ju mycket någon... Mycket för pengar. Ja, men det är som en kompis som vill jättegärna ha en RX 7. Och jag har sagt det att jag har ändå haft en S2000. Jag har ju driftingbil nu. Man har ju haft en Evo. Man har ju motor. Det är lite roliga fordon sådär. Men den ändå som jag har haft roligast med är ju 740. Mm. Så att det är lätt att stirra sig blind på sånt där ibland. Och desto dyrare, desto coolare, desto mer flashigt, desto roligare är det. Men det är inte riktigt så kanske. Det är lite också därför det hade varit kul att köra på Mantorp. Och det kommer inte se något mäktigt ut alls. Men om det är roligt så visar man ju ändå att man går och har roligt själv. Liksom, en sån. Men just något år när man var nere, det var ju någon som körde typ en kompakt. Typ en 3.6 eller en 3.18. Det är hydraulisk handbroms, coils, agade i fall. Och så var han ute och hängde med den där. Och han hade hur kung som helst. Ja. han kan ju stå i line-upen också. Utan ja, men det är också. Han kan ju köra hela dagen på det bättre sättet, Echo. Ja, vi kan säga som en tankeställare här till er som ska tävla i drifting i år. Som håller på att spendera mycket pengar på era bilar nu. Om vi säger att ni spenderar... Fan, jag har 30 000 på att sätta in PDM och massa sådana där grejer så att du slipper ha säkringar och reläer. Frågan är, tror du det blir bättre på att köra av dem när du har lagt 30 där? Eller om du ska köpa en 325 eller 328 för 30 och köra den? För du kör ju den, du köper typ bin för samma pris som att köra en helg någonstans med en andra. Och sen köper du typ 6 däck så kan du köra fan varje vecka hela sommaren minst ändå. Jo. Jag tror att alltså, det finns ju andra ställen, alltså, jag har tänkt på det där själv med bara 740, men alltså, det är typ inte så dum tanke, för man har ju inte råd att köra så mycket med en sån där bil,
Så jag tror att det är nästan bästa uppgraderingen på bilen du kan göra om du inte har en jätterik far, det är att köpa en till bil som du faktiskt har råd att köra. Ja. Så man får in timmarna. Jag har försökt som planera nu in och köra en gång i veckan minst under hela sommaren. Sen om det blir 740 eller E46, det är jag inte så brydd i. Men jag skulle vilja köra minst en gång i veckan. Mm. DK, blir det någon god burn med färsen på Carlsen Coffee? Man är ju sugen. Ta över den. Lägg av den, riva den. Men lägg av den utan att sluta. Jag måste, jag ska över det sommar. Så ska nog, fan, jag ska nog köra hoj dit om det är bra väder. Det är så jävla dyrt. Satan vad gött. Ja, men hoj är väl inte så dyrt. Vadå? Det kostar ju lika mycket som en bil. Nej, det gör det inte. Det är mycket, nej, hur billigt som helst. Det kostar ju... Eller hur billigt som helst är det, men alltså... Jag kollade, då kostar det ju typ 1000 spänn eller 1500. Det är billigare att, om det vill säga du och jag skulle köra en bil dit, så är det billigare att vi tar hojarna, varsin hoj, än att ta en bil. Men ja, då spänner ju bara typ fast den på taket på 740 på färgen. Ja, jag håller på att leta. Ja, det är också lasta på höjden. ja, men för det tar ju inte extra betalt. Nej, det är fan sant. Det är, alltså, fatta stå ute i hamn och bara spänna två motors på taket på färsen. Helvete, gött. Jag har lastat mycket tyngre på taket förr, så det är ju ingen problem. Ja. Kanske, det kanske du får ju med dig tre, du plockar ju isär en, stoppar i bilen. Du lägger bara en som en, för du kommer ju förmodligen måste lägga den, men du kan ju lägga typ en madrass på taket. Nej, man tätt dem på höjden. Det är bara spänna ner dem mycket i fjädringen. Ja, för vi ska ju inte köra så jävla långt med dem på taket. Det är in på båten och sen ut. In på båten och ut. Ifall det regnar på vägen hem får man spänna upp dem igen. Ja. Nej, men jag är jävligt sugen på att åka dit med den på där bara för att burna lite. Det hade ändå varit gott. Mm. Ja. Det är säkert fler från Sverige som kommer åka över i år. För jag har ändå haft många kompisar som har sagt att det vore, alltså de har ju så bra kvalitet på bilarna där att det vore roligt att fara och kik. Så då kan ja, alltså det kostar ju lika mycket som att fara... Ja, men deras raggarbilar också, det är våra Elmebilar så att det är... Så att... Ja, men det kostar lika mycket att fara på en bilträff i Sverige. Eller som du ska fara ner till typ gatubil eller någonting. Som att fara dit för oss. Nej, det kostar ju mer att åka till gatubilen och fara till Finland. Ja, men det är ju fan billig korv där också på träffen. Jag saknar bara lite... Lite finnekorv. Körvgörans eller fan. Lite finnekorv. Kör med franska. Henrik Mattsson, när ska 740-karossen över på E46? Ja, det är grann. Lyfta över hela karossen med så här body swap. Jag får höra om det till Järuds. De kanske är sugen. Järuds, gå in med full spons, body swap. Och jag tror hur mycket de ska ju ha för det. Alltså det blir fan dyrt, tror jag. Ja. Eller kanske inte om man gör det ragget. Liksom bara verkligen bara kapa bort karossen. Typ, sätta hit den, pinna fast den. Typ. Ingenting. Ja. Bara sätt bara på en pin, svetsa fast den, dra spännband. Liksom, och så myggs eller flustråd. Jo. Oscar B21, hur många bilar har du ägt? Hur många av dem har varit vinterbilar? Det var länge sedan jag kikade, men det är någonstans 30-någonting. Och om jag ska få gissa så är väl typ 20... Om vi säger att det är 35, då är väl kanske 27 av dem vinterbilar. Typ. Alltså det är bara sunk jag haft. Alltså det... tänk dig den dagen du liksom så här bestämmer dig för att men nu ska jag köpa liksom typ en Mersa E-klass eller någonting så här, typ en ganska ny, 3 år gammal eller något. Man har ju funderat på det så, men jag är bara inte nog brydd än så länge över att ha det för att men dels så vill jag ändå ha de andra bilarna så det blir mycket att ha en extra så, men sen alltså när man bara ska förflytta sig så är jag typ inte överdrivet bred. Det är ju när 740 går sönder ofta. Men nu har den ju hållit hur bra som helst. Men det kommer väl komma någon gång så. Men ja, man kan ju spendera pengarna på annat som är roligare än på bara att åka till jobben nu. Eller något, ja, liksom. Jo, sant. Så jag vet inte. Men har Hanna en egen bil? Jo. Ja, det var det jag tänkte. Hon bara, du vet han färsen idag. Ja, nej, hon har en S60, men hon är väl kanske sugen på att skaffa något nytt nu sen. Ja. Ja.
Ja, men då förstår jag att de kanske inte bryr sig så jävla hårt. Och att det där inte är en del liksom. Ja, nej. Jag har ju fortfarande V6, så de får köpa den om de vill. Ja, men hon är som sugen på Lisa. Alltså, det är ju största rånen som finns, ja. Ja, verkar typ som det. Men det är också... Annars är det jag som får make. Så... Men betalar ju typ lånet plus lite till. Sen får du inte ens behålla bilen. Måste ändå köpa den sen av banken. Ja. Nej, men jag vet inte. Hon har väl klurat lite när jag är 60. När jag är meka lite i den och är fan sämst. Så att... Eller, ja. Så jag vet inte. Alltså, det har varit något görm. Men där... Ja, du kommer fortfarande få skruva, det kommer du få göra så länge du inte tar en leasingbil. Men... Ja, men då byter jag ändå däck och sånt själv. Ja, det är bra. Ja, det är bra. Jo, nej, men jag vet inte, alltså, ja, det är fan svårt det där, jag vet inte. Det är ju ibland, typ som när jag ska leverera några grejer åt Circle K, då känns det ju kanske inte bäst att ha den där bin. Men ni får ju tänka på det också, jag har haft egen firma så länge. Jag har ju aldrig behövt se bra ut utåt. Nej. Och jag själv är så sjukt obredd. Ja. Det var ganska kul, min kollega sa när Halo kom. Så jag bara, men jag vet av en kille som gör det här. Som kan göra de här delarna och alltså 3D-printade grejer åt oss. Han bara, men gött. Och så det kom hela det kommer färsen. Och då hade han också time attack färsen då. Så det är så här, alltså big wing gang och grejer. Och så skrev kollegan, han bara, god bil har konsulten där hade. Vad är det där firmabilen? Alltså jag tror det måste vara lite konstigt också om man ser den och sen inte känner mig. No. Det blir lite, ja. Ja, man tänker direkt bara, i helvete är det här. Ja. Alltså, jag ska köpa några grejer liksom till företaget och sen bara whip upp. Du vet såhär miljardföretag och så bara, Jo. Pull up. Det kanske blir som Ingvar Kamprad, kör 240 en stund. Ja. Staveman, kommer man få se Fast Daddy och Mouse Digger i någon twin i år? Ja, eller jag har inte i eller jag möjligtvis om vi ser någon tävling som inte är serien liksom så. Men annars så hade jag väl tänkt göra det. Jag tror att det kommer bli mer alltså för Hailey Tight hos Mouse Digger. Och jag vet, Jim har ju pratat om att han ska köpa 235 er, alltså gatdäck, så vi ska kunna köra med varandra och träna så. Ja. Jag vet inte, Axel är väl sugen mest bara på HR-däck, så han får vänta sig med det. Så jag vet inte, nog fan blir det liksom, vi ska väl köra så mycket som möjligt. Men då tror jag... Ja, det lär alltså... ni ska göra, och det kommer inte synas på Reels i alla fall. Ja. Alltså kanske inte på tävlingen och sådär. Ja, nej, men alltså vi lär väl köra så mycket som det går med varandra. Jag vet inte, nu har jag kört ett par varv med bin så att det känns ju rätt bra. Så jag tänkte om vi får att träna på pengis nu, då tar man väl ett sightlap och så får man prova att köra lite tandems. Mm. Så. Hur fan måste ni då annars böjs, skriver man om. Han är som gött. Gött. Jag har ont i magen. SHL Media, hur mycket koppar måste Halo sno för att ha råd med race-säsongen? Vet du vad jag gjorde innan jag kom hit? Pantakatta. Nej, jag stod och skala kablar i garaget. Ja, nej, men det är en hel del, va? Ja, nej, men vi får se. Alltså, nu det är ju lite sent på det och vi håller på och försöker fixa oss den huvudsponsor och om det ska gå hyfsat som man har tänkt sig så kommer det nog inte vara sämst. Mm. Okay. Men ja, vi får väl se. Annars får jag sälja hojen typ. Ja. Det finns ändå en backup-slant att hämta. Jo. Beskriv drömtrucken. Fråga Fille. Ja, det är ju 10-ans bas. Ljudsystemet, knappstoppat, gardiner, backelit. Jag backlitrade trucken. Oh. Alltså, fan vad jobbigt, för det är inte det där svinsmå. Jo, men jag har tänkt på det där idag. Om man ska som ha någon led och luta upp den så att det blir mer som en buss. Liksom. Ja, ja, så, ja. Då tror jag ändå det blir lite bökigt att ta sig in och ut. Men när man väl sitter så mår man ju. Men du får ju ha alltså rattnabbar. Ja, nej, men också det ska väl vara... Det är som bara lastbilen, bara flippa på ratt så här. Nej, men det ska väl vara minst 5 funktioner på hydraulen i alla fall, tänker jag. Vad ska du ha för märke då? Ja,
Jag är fan en Toyota där eller vad, de är väl god. Jag vet inte ens vad det är för märke på den vi har. Den är orange, men det är ingen Toyota. Intercooler turbo. Ja, och allt. Jag gillar att ändå stuka typ trucken mer än du fixar obegränsat med pengar på en färs. Du, alltså... Då bara, ge mig. Jag ska obegränsat pengar på en truckjävel då. Ni vet han som hade den här jänkaren som stod på Finlandträffen. Den här goa... Den här jänken som stod långt in till vänster. Nej, vi var inte över år. Eller jag var inte över år. Ja. Var det inte? Nej, det var det ju. Men du vet, han har ju en stukad truck. Och den, alltså ni vet det, A-hallen på Elmia, där är alltså jävligt fint. Alltså ska den stå där, någon har bett, nej, alltså så jävla. Den är pinstripad och, vad heter, airbrush, speciallackad. Alltså den är jävligt fet. Den? Ja, jag ska visa er sen. För en trip. David Skogsby, hur kom du i kontakt med drifting första gången? Ja, jag minns ju egentligen typ. Men jag köpte en 740. Första bilen var en 1.91, men jag köpte en 740 och så hade man ju sladda där på vintern och så var det ju på bilprovningen. Det var ju lite grusigt och sådär. Så då tänkte jag, det man ser väl vad som händer liksom. Så jag minns att jag styrde ratten, allt vad som gick åt ett håll. Och så hade jag ingen svetsdiff och så höll jag bara stumt tills det liksom kom ut lite på stället. Sen släppte det, för det är ju som inte svetsdiff. Och sen... Jag körde bara runt och höll stumt. Och det gnålade och lät coolt liksom. Sen minns jag det, då träffade jag Emil Lundgren. Han var där med farsans bil. Då sa han det att det måste svetsa diffen. Men jag fattade inte riktigt det där. Så gick man in och kikade. Och jag har aldrig haft så mycket kontakt med liksom drifting som sport så egentligen. Det är väl typ först nu förra året. Men ja, det var väl det. Det är väl som, alltså man har ju alltid sladdat med grejer efter fyrhjulingen hemma eller något så. Nej, men det har man ju alltid cykel och allting. Alltså direkt då ska jag gå i sidledes. Ja, det var ju vem som kunde lämna längst sträck med cykeln. Det var ju som en ganska naturlig grej sådär. Sen har man ju varit ute och sladdat mycket och så tänker man väl att det här lär ju gå. Då köper man en tävlingsbil och provar typ hemma. Så det funkar, antar jag. Ja. Har du tagit fram whiteboarden till 46? Nej. Alltså det är det där att prata om. Jag är ganska rädd för att ändra ett fungerande koncept. Så jag vill som inte gör någonting. Även om det finns grejer som jag tror ska vara bra att göra, så har jag jävligt svårt för mig att göra det. För även om vi säger typ att, ja, men jag vet nu att om det ska vara så jävligt lugnt med säsongen och sådär. 20 000, det är som inget problem att spendera på. Men man kanske sätter Wisefab länkarmar bak. Då vet jag också det. Men då kanske jag gör det. Och så typ skottar jag motorn. Och då har jag inte råd att köra. Så jag vill egentligen inte spendera några pengar alls. Nej. Du kollar budget innan du... Ja, det kommer nog ta ett tag innan jag gör några stora förändringar på bin. För jag ser så mycket mer vinning i att bara ha råd att köra så mycket som möjligt. Ja. Du tänker inte som Austeger och bara bränna hela budgeten, bara bygga om bilen och så står det där med brönande rövhål och inga pengar och en halvfärdig bil eller? Ja, kan nej. Suga för pengar, kan suga färdig däck. Ja. Jag försöker väl ta lärdom av de som är nära. Där har jag en stor lärdom där. Ja, nej. Men och sen, jag vet inte, det kanske är bra att göra tvärtom, jag har ingen koll, men det är så jag tänker i alla fall. Ja, nej. Det är en jävligt fin balans där. Alltså speciellt när du har sponsorer och jobbar med och sånt där. Att veta hur mycket du kan lägga och ändå få ihop säsongen. Det kan fort gå att man räknar kanske det. Ja. Sitter man där och så börjar trolla med knäna. Jo, och sen det finns nog grejer som jag skulle vilja göra liksom innan jag uppgraderar. Ja, men typ som Axels bil nu, det blir liksom premiumlåda, premium default. Men så sitter ett Vems igen liksom. det är ju inte sämst med Vems heller, det är bara att hans är lite... Han är ett halvt Vems. Ja, det är typ halva kvar. Jag menar, det finns ju sådana grejer som man kanske hellre vill göra innan. Så att man inte liksom har en bil som är as-premium på vissa ställen och helt sämst på andra. Så att ja, det är väl lite, det är mycket avvägningar och sådär.
man har väl som egentligen mest bara sprutar kvar nu. Ja, egentligen så. Men om man tänker, det spelar inte så stor roll för Axel och han sitter i bilen, men buren är ju kanske inte bäst, den är ju lite låg. Det är inte så noga med burar egentligen, det där är bäst göra. De... ja, nej men alltså det är, ja men sån här, alltså, ja jag vet inte. Ja, ja. Så länge buren är punktad, då är det mest lugnt, skulle jag vilja säga. Ja, den är ju som bara där för sin skull. Ja, så den har sitt ihop. Har du voltat, då har du andra problem. Ja. Emil Edlund, på en skala av 1 till strykjärn, hur bra går E46an? Ja, nej men den funkar ju som bra. Nej, men jag vet inte. En rolig grej är att vi har suttit och kollat klipp från när vi körde på Pengfors. Och min bil var snabbare runt en Axel. Mm. Men jag kan inte ha lika mycket vinkel som han heller, alltså när jag styr fullt. Ja. Men ändå, han körde ju, jag vet inte vad exakt han körde på i de klippen, men han hade med sig 265 och 285 R, men inga sådana superklibbiga R-däck. Nej. Ja. Men det, ja, den verkar ju snabb och ja, men nu när man kört lite grann så den verkar ju som, den är lite, det är bra botten i han så, men alltså turbon är väl inte skitsnabb och så, men man får väl bara hålla gas liksom. Mm. Det är väl det man får vänja sig lite mer nu när man har färsen. Den är som en V8 och det är bara att gömma på hur man vill med gasen. Men i E46 så tror jag det mer att när man sakta ner trycker man mer på bromsen och håller fortfarande gasen stumt. Ja. Så att man inte tappar det där, och jag är så ovan att köra med turbo. Jag vet inte, det är lite konstigt så man får väl vänja sig med det. Men bilen är väl, ja men funkar väl bra liksom. Alltså det ska inte vara något, det sitter inte där. Nej. Så att, det sitter i föraren. Ja. Oh. Samuel Lantz, föredrar Herren Skåp eller Sedan på färsen? Sedan, jag tyckte de är snygga. Men det hade ju varit bättre om jag hade ett skåp. Men tog ju som bara billigast jag hittade. Men... Ja, du sov ju kanske bättre i ett skåp. Jo, nej men och sen man är ju alltid runt och gör med att ta massa grejer och skit. Det hade varit bra, men de är mycket snyggare i Sedan. För in och mer kappar. Gustav Karlsson, hur många öl blev det i lördags / Street Daddy? Jag är inte något överdrivet många ändå. Jag var ju inte på... Men man vet ju, så länge jag inte på lång mycket om anställning och grejer och börjar prata sånt, då har det inte varit så många, så att det var ju så lugnt. Vart det någon jävla morgon eller? Nej, jag har slutat med det där nu. Vadå då? Kör det bara, sen blir det sidor. Så man tar det lugnt. Är det för att... Vi ser jävla bakfull. Att du inte hittar hem problem eller vad är det? Ja, nej, ja men lite så, men det funkar mycket bättre. Jag ja, för sist då sov du på toan på hotellet. Nej, jag sov ju inte. Jag var tvungen att vara vaken. Så var det. Alltså det var väl inte heller... Jag satt ju och stelade in inte, i väggen. Jag var väl inte heller inne i ditt hotellrum. Det var typ i själva hotellet. Ja, det var ju det som var problemet. Ja. För jag vaknade som... Eller jag var ju som där utanför. Jag hade ju som nyckeln där inne. Och de öppnade inte förrän 8. Och jag kunde som inte sova. För då sov jag hur länge som helst. Så jag satt ju bara och stelade in i väggen i 3 timmar. Det som öppnade. Så att... Inget sånt där fler. Gustav Karlsson, när blir det svettstift på färsen? Jag tror att det blir sommar. Vi ska kolla bak i den lagorn hos Stellan. Stod in och färsade där, så ska vi se om det fanns någon lämplig axel. Ja. Så jag väntar väl in att snön ska tina bort. Så ja, men någon gång där i augusti kanske då tina upp. Ja, jag har ju 70 med gafflar och det är som en truck. Ja, ja. Och plocka. Ja. Ja, men så det blir väl nu mot när det börjar tina upp. Dennis Hägglund. Är han smart eller bara redneck science? Alltså jag skulle vilja redneck science, men smart också. Jag tror det är en salig blandning, 50-50. Jo, men jag vet vad jag pratar med. Viborg Engineering heter de. De har ju typ en av världens snabbaste time attack-bilar. Mm. Och jag pratade med någon på Elmia och visade 740 och sådär. De var väl inte jätteimponerande så... Men då sa jag det också, för jag visade att jag hade gjort CFD och sånt, att jag har gjort det också, men jag går mer på liksom principen av, alltså just för aerodynamiken, för principen av det, hur det brukar funka. Och då sa de att det är typ så de gör också. Så jag vet inte om jag är så smart, men jag gillar ju att snöja in på grejer och sitta och kika och läsa. Men jag skulle vilja säga att jag kan lite om mycket grejer.
Ja. Men det är, jag tycker det är spännande att lära sig saker, så att det är väl där det kommer in kanske. Ja. Hur ser kommande säsong ut med driftingen och sponsorer? Bland annat, eller hur ser det ut med säsongen i driftingen? Och så skriver vi sponsorer också, frågetecken. Ja, jag har ju typ, jag har ju, får se nu för att tänka. Jag har ju T-Porch. Och så har jag oljemagasinet nu som jag har släppt. Sen har jag en tredje också. Är det Hirsch fortfarande eller? Jo, för det är inte säkert vilket namn firman har längre, för den är väl och säljs. Mm. Så jag kan inte släppa det igen, men det är en, ja, men det är en jäkligt schysst sponsor. Det hjälper väldigt mycket. Men den är inte så stor. Så sen har jag, ja, men ett till bolag. Det är inte, det är som en lite mindre grej det. Men alltså som det ser ut just nu, så vi skulle kunna säga att jag kommer ju få betala en hel del, men jag tror inte jag behöver sälja hojen. Mm. Men eller ja, nej, så i och för sig, det är en till också. Det är lite osäkert hur mycket det är, men jag kommer verkligen inte behöva sälja hojen. Men skulle det lösa sig med någon fler, då ärligt, då kör jag nog gratis. Alltså, det enda som jag står för då är ju att jag har bin och dragbin och sånt här och det. Men allting som har med att köra bin och göra, det betalar inte jag för. Så länge jag inte skottar typ motorn eller något så dyrt, utan jag kör nog hela sommaren utan att betala något själv. Men vad har du nu då? Typ tre, fyra stycken? Tre stycken? Ja, typ fem. Men jag kan bara säga två av dem. Den tredje är en gymkedja. Det kan jag säga. Mm. Ja. Det känns som en gymkedja. Nej. Det är drickorna. Ja, de är inte med på bin. Nähe. Det är bara i övrigt. Aha, okay. Men så är T-Porch, oljemagasinet, ett gymbolag, ett bildelsbolag för eftermarknadsdelar i Sverige. Det är inte heller, det är typ, det är som klart nu, men vi måste prata mer om det. Vi tog det nere på Elmia. Ni vet säkert vem det är om ni tänker efter lite grann. Nej. Eller ni två i alla fall. Resten men, vet jag inte. Jag känner en kille som håller på med sånt där. Är han eller? Ja, nej, men och så är det ett, det är typ så här pulver, så här kokain, nej. Det är så här kartell Instagram. Ja. Nej, men det är såna där, inte energidrycker, men eller ja, det finns ju någon för så också, men så här typ funktionsgrejer, ja, som är på håll. Så, men det är inte riktigt färdigt hur mycket det blir av dem och så heller, men det blir nog, ja, men rätt schysst alltså. Mm. Sen har jag ju en som står för dragbilsdrivmedlet också. Mm. Så jag vet inte, som det ser ut just nu så är det väl inte sämst. Men det kan ju bara bli bättre. Och ska man ha mer budget än vad man tror, så kanske man inte behöver äta Denniskorv varje kväll. Och kanske köps en lite bättre dragbil än en Vivaro som har gått 62 000 mil. Liksom. Nej. Det kan ju vara bra. Det finns ju sätt att göra det mer premium på. För det är också, när jag säger att ja, men det är liksom gott att köra hela säsongen, då är det inte så att vi bor på hotell och äter ute varje kväll, utan då är det så bärbont som möjligt bara för att köra. Men vi ser väl hur det går, men jag tror vi har lite bra ingångar där. Och mål är väl som, egentligen målet nu ska jobba till augusti, men jag skulle vilja ha så bra att jag kan köra stumt och det typ står för sig själv. Och då behöver jag egentligen inte så mycket i övrigt om man ska få igång några andra grejer på firma. Jag har startat aktiebolag nu också. Mm. Men man ska kunna göra lite så. Köra mycket bil och jobba lite i övrigt och liksom ha det mer fritt. Så. Ja. Det kommer säkert inte gå. Men det är, jag har inte provat än så. Nej, men vi ser ju. Jag ska försöka ta hand om alla er sponsorer så bra som möjligt i sommar i alla fall. Och visa fram fötterna. Jag vet inte. Men man har ju hört han Lukas Kosa är väldigt duktig på att ta hand om sina sponsorer till exempel. Det är därför han kan hålla på som han gör. Och jag hade då tänkt vara minst lika duktig. Mm. Ja, det är viktigt. Det är väl det de vill då. Ja. Helst. Eller det hade man ju velat själv. Det är ju oftast sponsorer. Det är lätt att det blir en envägs. Mm. Mm. Liksom att det gynnar mest bara chauffören. Jo, men min, och det är väl speciellt eftersom jag håller på med sociala medier. Mina
paket som jag har och du kan köpa dig in på är väldigt rimliga. Och det är väldigt tydligt vad du får tillbaka från det och att det finns ett värde i det. Mm. Du betalar egentligen, alltså, du betalar egentligen för det andra och så får du driftingen på köpet som du sponsrar någon annan chaufför. Då. Det som du får då oftast, det, är ju, det får du egentligen på köpet och så. Mm. Ja. Men sen så får man ju se, alla är olika och tänka och vill göra vissa, ja men typ en till exempel, jag kanske inte är så inne i det, men jag kan hjälpa dem att göra videomaterial och sånt till deras företag. Alltså det har inte ens något med bin att göra, men det finns ju andra sätt att hjälpa folk på än bara med bin, så det gäller ju att vara kreativ. Tjänster vid tjänster, liksom. Ja, och jag är väldigt mån över att alla ska känna att det känns bra. Mm. Ja. Mm. Varför är det bara coola kids som hänger på Patreon? Ja, nej men vi är som ett gott gäng där. Det kom in en ny idag också, jag fick mail på telefon. Men nu är det väl coola kids annars också, men jag vet inte. Vi blir som en liten community där, så att det är väl som där man hänger om man är mäktig. Makrill, inte funderat på skoter i någon form? Backtävlingar eller dylikt? Ja, men jag tycker man, alltså om vi säger min driftingbil, om du ska köpa en ny värstingskoter, han är ju dyrare än den. Jag har alltid tyckt att price to, alltså jag har ju lika roligt med typ en isbil en vinter som jag, eller ja, det är säkert roligare med en skoter, men alltså en isbil för 5000 spänn eller en skoter för typ 240 liksom. Mm. Fördelen med skoten är att den är inte så jävla dyr att bruka. Ja, nej, om du inte har en ski då, skjut drömmen stumt. Det är garantin, du får gratis. Ja, jo. Nej, men jag vet inte, nu hade det varit roligt så, men jag, det känns konstigt när man ska köra drifting, och jag tycker som inte man har ekonomin för det där. Men sen, det är roligt så jag skoter då, men jag är nog inte så intresserad som man bör vara. För att... Nej, det är ju ändå mycket pengar. Speciellt om du inte har typ en fjällstuga eller någonting. Så då dräntar det på liksom. Ja, men fyra hjul, det är nog som ändå min grej. Eller ja, två också funkar väl. Det är ju. Ja. Men jag är inte lika inne på motor. Alltså, typ som Emil som är och lär sig nya grejer stumt. Jag har ju sagt det också. Alltså, jag vill kunna slänga och lägga av handen. Sen är jag nöjd. Ja, handen sitter väl? Ja, ish. Alltså, det är ju så här... I might loop it. Men det ser gött ut. Ja. Jag köpte stuntbroms till min nu. Mm-hmm. Jag tänkte inte ha det. Jag är gammal nu. Jag kan inte göra illa mig, för jag repar mig inte lika lätt. Ajajaj. Så då hade jag ett svagt moment. Så nu ska jag sätta på stuntbromsen på igen. Gött. Jävlar. Ja, jag har ju ingen motor, så att, jag kommer väl aldrig lära mig slänga. Ja. Nej, du har ju som någon touringhoj eller vad det är. Ja, den ligger och krosar nu. Ja. Knattehojen där. Ja. Den ligger ju bara och krosar. Jag tänkte det när jag kom. Fan, är det en moped eller vad? Ja. Ändå kom, var du sugen på att prova. Kom en botäng där. Ja. Jag håller på att leta en jag och faktiskt. Du ser där. Men det är inte kärringar. Mm, ja. Jag tänkte alltid för att få hon och... Kan du få en 1290-duk i samma pris då? Så kan vi byta. Ja, då är den fan brukt. Jag sa kraschad. Med tanke på vad du fick för motarden så är väl duken lätt värd 200 000. Ja, men typ. Ja, satan. Ja, det borde ju få typ 200-300 för 300 000 snabb affär eller något. Ja, rev den ämnen. Ja, sang. Han levde om. Det gjorde det du sa. Han lät ju lite kanskligt, men jag har sett den i somras faktiskt några gånger. Alltså, den var fan, alltså, den har ju varit typ ändå king. Alltså den såg ju som Kiss när du köpte den. Mm, ja, alltså den vart solid faktiskt. Ja, men den, alltså motorn och allting. Ja. Har ju typ ändå hållit ihop för mig. Bra. Ja, men alltså den har bara låtit konstigt. Alltså grejen att man vet inte om man är paj eller... Alltså jag tycker alltid att nollåterna låter konstigt. Ja, men typ. Ja, alltså, men alltså ärligt, de ja, gör det. Det kanske bara är att de där motorerna låter risigt liksom. Eller, ja. Jo. Men jag tycker han baksmäller lite väl mycket vad han borde göra och sånt där. Så att... Men min då? Ja, jo. Men Macke sa fan värre. Alltså det motorbroms vände bara pa, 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 pa. Gött. Alltså det när man varvade också bara man. Man var jävla ALS på honom. Ja, nej.
Nej, men alltså, den fick jag ju bra för. Så jag fick ju tillbaka degen på den andra. Så att... mm. Men på tal om, lite snabbt, på tal om hoja, är det någon som lyssnar på det här och vet av en duk? Säg det. 890R. Nej, det törs inte säga 790R. Z900 eller någonting. De slängarna, inte något så här jävla dödsmaskin är rätt eller någonting. Det är kärringen liksom. Jag tänkte någon lite knatte mottryck. Så det är en vettig kurs liksom. Så hitta boy up, så kanske vi kan göra en deal. Alltså jag tror du kommer vara mer orolig än hon är orolig för dig när du känner. Ja, hon fattar ingenting. Hon kan knappt cykla. Nej, men det är det jag menar. Du kommer ju bara... Ja, ah, tjus, nu ska hon hem från jobbet typ, och det typ så här, du tittar ut och så regnar det lite grann, du bara ah. Du sitter med 112 så här. Typ redo fara. Nej, men hon är ändå ansvarsfull. En grej som är lite weird med min sambo är att hon är rädd, hon är asrädd för traktorer, alltså hjullastare. Och jag minns, alltså en gång när vi var typ 16 och vi körde moppe, då såg hon en hjullastare, alltså den gjorde ingenting. Den var typ bara still där. Eller? Nej, alltså den körde, men jag ser inte ens nära. Mm. Det är att den körde bara på vägen och så kom det med en kurva och så pallnitar och kraschade att de såg en traktor. Ja. Dubbelgrepp. Ja, det, och det är så här, det, alltså det finns traktorer ute på vägen och så fattar man kommer på en hoj som ändå går, alltså för att vad man än säger så alltså, de går inte dåligt. Alltså, nej, det gör du kan inte köra ihjäl utan problem på en 7-meter liksom. Ja, helvete. Och det är alltså det att hon skulle göra något sånt där, det att hon skulle beat her up. Alltså det, alltså det att jag måste fara hämta traktorn på jobbet, det, och så här, det är ett stresstest. Vi får och kör här i stan. Ja, jag bara fan, kör runt här runt området, så kan jag stå och gömma med traktorn och bara köra ut. Ja, gafflarna är lagom höjd. Ja, nej. Fan, du får köpa en grom. Ja, nej, men jag tänkte att det ska ändå vara en hoj som jag tänkte också faktiskt kanske, eftersom jag måste betala för den så vill jag ändå ha någonting som jag kan som jag kan köra om jag typ ska köra långt någon gång eller så här, eller längre sträckor typ. Om jag ska fara typ till hjälpa Axel med bilen eller någonting, köra in till stan, så går det betydligt fortare att köra typ en doken och köra mot halen. Ja. Det kan ju vara skönt också nu, alltså bara om du ska till jobb. För ja, ibland så är det inte värt som, alltså med servicen på motorn och bara kör sådär. Ja, nej, om man bara, inte ens är pendla, sugen på att slanga liksom, det kommer ju ta. Nej, man ska så, bara pendla till. Typ. Halv sju på morgon bara. Men alltså jag gör det när jag kör mot halen. Det är typ att man vaknar till. Ja, alltså, man är ju bara ute och slanga och grejer och vaknar till liv. Ja, man kom ju upp när jag bodde i stan. Ja. Och när man körde upp och man körde upp ÖK typ. Då kan man ju, du körde förbi en ibland. Ja. Brukar alltid också när Joel bodde på ÖK. Så alltid när jag körde förbi hans fönster så alltid bara brrrr, så bara stoppa så här, så var man ligger och sover så jag vaknade till liv. Ja. Det var så hans bil stod hemma. Ja. Makrill och vars tappa Halo husvagnen i diket. För flera år sedan, inne i parentes. 3 mil utanför Ammarnäs som du kör neråt mot Sorsle. Vad hände? Nej, han tappade han. Eller vad hände? Den for ju, alltså, for ju ett skor. Nej, men jag vet inte riktigt. Ett litet kort händelseförlopp. Tack. Ja, men jag var och körde, men jag skulle hem med husvagn. Och sen kollade jag bak spegeln, så tyckte jag han låg som snett. Så kikade jag igen och så... Ja, då var for han. Massa lån inte där. Alltså... Hade du inte den här katastrofgrejen på honom? Jo, den gick av direkt. Men ska inte den där dra upp? Ja, man täcker det. Gör det inte det? Gör den inte. Nej. Och sen, jag vet inte, den var väl inte så fräsch den där heller. Jag vet inte när den där var besiktad senast. Jag hade inte ens försäkrat. Fattar jag skicka in när det var mötande bil eller någonting. Jo, men det var det som var så sus. För det stod en turistbuss här. Så stod en fiska här. Så jävligt mitt emellan. Ja, var ju asnära, trodde jag, i början på att sura in i transporten. Där, ja. Så. Och så började, alltså var man stressad för man ville få bort den därifrån. Så står alla tyskar och tar bild med en framför den. Och det var ju fan sunkigt. Men kom dit en traktor och löste han på släp så drog vi hem. Adam Gunnarsson, när bygger ni en Skoda-gäng till Time Attack alternativt en driftingsjära? Alltså, jag hade hellre byggt en Time Attack Skoda. Ja. Alltså, det hade varit jävligt ballt. Ja. Men, alltså jag skulle bygga en driftingbil
så tror jag bland de sista bilarna jag byggt av hade nog varit en Sierra. Ja. Ja, faktiskt. Men, och det känns ändå budgetpris faktiskt fortfarande att bygga en Time Attack-bil med Skoda. Det beror nog på vilken nivå man ska vara på. Ja, men som vi nu, det är ju lätta vikt och grejer, så plåt är ju shit the same. Ja, de är ju självlättande av de där. Ja, man får ju ta den som är redan lättad. Ja, det är hittar den rostigaste jäveln. Men jag säger ni nu, är ni jävligt sugen på sätta det i garaget? Gör den Time Attack Skoda, eller tror ni att det får vänta ett par år? Jag tror det får vänta ett par år, alltså, tror jag. Ekonomin alltså, jag tror jag först ska bygga. Jag är sugen på att fixa till min lite fräschare. Alltså köpa skärmar och grejer. Och alltså, det hade varit jävligt kul ifall man faktiskt börjar tjäna några pengar på podden. Så man faktiskt kan göra ett projekt. Ja. Ett sådär dumhetsprojekt. Liksom, typ sådär, ja, men typ bygga en driftingserie eller någonting. Alltså inte, man kanske inte blir någon probil direkt, men alltså någon billigare bash. Ja. Bil eller någonting, och slippa betala själv, för att det är ändå ganska drygt att lägga alltså, ut kanske, man lägger ut 40 000 på det där för att det ska vara en kul grej på den i två avsnitt liksom. Ja, alltså, jo. Så är det bara, ja, så är det klart liksom. Det känns ju ganska ovärt. Men hade det varit så här svårmotiverat, om man säger att vi hade haft typ en Patreon eller vad fan som helst, eller att man faktiskt hade börjat ta in sponsorer och skit i podden och sånt där och tjäna pengar så att man fick en riktig buffert och ha så här, men det här har ni att spendera liksom, och kan man slippa ta det i egen ficka, att man bara gör, då hade ju lätt gjort det alltså. Ja. Ja, det är ju det, att det är ju pengarfråga. Alltså vad ska man prioritera liksom? Ja, så här, typ renovera i huset eller göra en rolig grej. Ja. Jag måste fan renovera huset först. Ja. Men. Och sen vill man göra saker på egen hand. Som nu letar du hoj åt elden till exempel. Mm. Och jag håller på att skruva i krossar hemma. Liksom. Jo. Det är ju så bara, ja, men då ska man skita i det då. Ja, exakt. Ska jag säga, jag typ ska köpa en Sierra som jag inte ens vill ha. Nej. Eller köpa en hoj till kärringen så hon kan vara med och köra hoj liksom. Det så. Ja, ja. Man måste prioritera pengar då. Så och så att, finns det inga pengar sen heller, så att man går men absolut, hade det blivit som du säger, hade man tjänat någon deg eller man har liksom en budget som man kan göra någonting för, så hade det varit kul. Och man filmar och ja. Gör typ byggserie fast. Men sen måste vi säga att vi tjänar, det är inte så att vi inte tjänar några pengar alls, vi säljer ändå kläder och sånt, men jo. Allting det återanvänds ju inne i podden också, så att det är för att vi ska kunna åka typ på Elmia, på gatebil, event och träffa folk och sånt där, så att så att vi tjänar ju pengar, men inte tillräckligt mycket pengar för att... Nej, vi tar ju absolut inte ut någonting. Nej. Utan det kastar vi tillbaka i för att kunna göra såna här saker. Mm. Bara den här nya mic-grejen ja, här var ju dyr som fan. Ja, ja, den är ju premium. Alltså men, helvete vad kung den är. Ja. Alltså typ i sommar, om jag och Macke lyckas ta oss ut på våran MC-resa. Mm. Bara damma i den här väskan och fara på den med folk. Men sen här alltså, går ju dammen ner i ryggsäcken. Ja, jag kan ju ha den typ innanför jackan typ. Alltså det, alltså det är hur jävla bra som helst. Behöver ingenting. Du kan internetdela med mobilen till den bara. Köra, ladda upp på internet. Jo. Var det mycket frågor på? Nej, det är slut. Det är slut. Jag drar mina snabbt och bara fan blir sent. Gått jag på körtrucken. Man vill ju vara där som man får varmkörande när man ska ut och styra ordentligt. Fan, det är ju fredag. Då börjar man ju sent och slutar tidigt. Fan, vad skönt. Jag slutar ju tre imorgon nu. Premium, alltså när... Jag drar någon. Jag kommer in 9, sen jag drar 10. Alltså, det... Nej, vet du varst du är? Du är på sjukan och håller på att operera var blind. Jag kan inte fara på sjukan. Jag har jetbränsle som kom i helgen. Och det är bad. Alltså, det är det jag kommer göra imorgon. Sen kommer jag... Alltså, jag har klart om papperna. Sen kommer jag dra hem. Jag kan säga Isak Boy, jag skriver kör den och supermotor i sommar. Och tanken är att jag gör det. Jag hade tänkt besikta den i år. Den hade fan inte varit besiktad på 2 år nu. Så. Det, och sen, jag har nyss renoverat motorn. Den kanske har gått 10 timmar. Det är som dags för första, eller ja, andra oljebyte. Alltså, inkörningsolja. Inkörningen, ja, jag gjorde det. Sen bytte jag. Sen jag körde det en timme eller?
Jag startade honom och så körde jag ett par varv runt Krokabäcken. Typ upp och ner till media. Och sen lät jag honom stå i typ 5 minuter på tegen och sen bytte jag olja och körde. Och sen så tog jag, jag kanske har kört 9 timmar till. Det är svårt att veta, mätaren funkar inte. Men ja, det är den här jävla magneten som ska sitta på bromsskivan fram. Men den är ju liksom premium nu så att ja, men allt är som servat klart. Så att den är ju bara starta och kör. Mm. Så det blir nog mycket sånt i sommar, hoppas jag på. Det var lite dåligt med det förra sommaren och det är roligt. Så att vi är bra gäng som kör nu. Alltså det som är grejen med motard också är att, eller motard med motorcykelöverlag är ju att man kan göra det ganska ofta. Jo, alltså det behöver inte vara, det är inte, du kan, fan vi måste planera och lasta skotrarna eller lasta liksom. Du kan bara kliva ut genom dörren och så köra. Fara på Ica eller vad fan som helst, det är körtid och det är roligt. Jo. Ja. Och sen, vilken är världens bästa brukis/vinterbil och varför är den 740? Håller med om det. Alltså ja, är det bästa brukisen? Nej, inte bruksen, men bästa vinterbin tror jag nog att det är. Ja. Så jag tror, alltså jag skulle vilja prova en sån här Lada. Det är ett mini 740-Lada. Ja, alltså det ser ut som en liten 740. Jag tycker de är så jävla ball. Alltså, min ryska polare han säger att det är ett inte så mycket av. Är det inte det? Nej. Ändå så ligger den bara fucking tog i bara... Jo. Alltså jag tror ändå att den är en king vinterbil. Jag tror ändå att den är en hård konkurrent mot en alltså jag färs. Tror att du får fixa den lite grann så tror jag den blir king. Ja. Mm. Men alltså en bra vinterbil egentligen är ju bara en bil som startar när man vrider på nyckeln. Typ. Ja. Bara det som krävs. Och att du driver på rätt hjul då. Ja, men... Är inte typ bladerna, sitter inte typ bratten så här? Jo, alltså lite inte så, så utan är inte den lite sned. Men sen bästa bruxen, här vet jag fan inte vad det är. Alltså, det skulle kunna vara en sån, bilar. Det skulle kunna vara en jävligt fräsch S124 typ. Jag kom på det tidigare när vi, det är ju kombi 124 med diesel turbo. Du kan inte komma på någon bättre bruksbil än en 124. Nej men ja men en någon Toyota kanske. Ja alltså Toyota egentligen gör ju bra bilar så. Nu vet jag dock inte men förr. Ja nej, men de är bra fortfarande. Alltså. Men om vi säger, jag kom på det, om jag ska skaffa någon vettig brukis, vettigare i alla fall. Det jag hade velat göra då egentligen, det är nog att be Blomp och bygga en bil åt den och sen bara köra den satan. Ja, egentligen. Men alltså med Joron liksom, alltså det att du får ju sälja. Aj. Nej, men jag tänker om man vinner Joron jackpot. Får ju skaffa sponsorer. Ja, det är alltså det. Ja. Han bara, med 1000 euro, det får ju typ råna en bank då. Jo. Joron är så jävla svag. Sitta inne är fan lindrigt. Ja. Ska vi se. De är kaffepengar, vi går under. Ja. Kalle Nyberg, någon bil där eller ska jag ha sålt? Jag har väl egentligen ingen, jag ångrar. Det var synd att jag sålde den 740 jag hade när jag varit, alltså när det kickade igång med YouTube, den med Rising Sun-huven. För jag sålde den för 2,5, så det var inte riktigt värt. Den var ju besiktad 1,5 år och allt funkar. Ja. Det kanske man inte skulle ha gjort. Men annars så typ såhär, alltså nu, jag hade ju inte velat sälja Evon, men det makar ju bra sens liksom att göra det då. Så att det var ju jävligt tråkigt i sig. Men... Gick det plus på Evon eller? Ja, plus minus noll ska jag säga, ganska exakt. Mm. Alltså med allt jag hade lagt ut liksom. Ja. Inte något timmar så. Nej, det kan jag inte räkna. Nej. Men jag vet inte, annars alltså S2000 var ju bra, som ska jag kunna ha igen. Men jag har ju hellre drifting bi nu, så det är väl inget sånt som jag ångrar egentligen. Typ. Men alltså hade jag varit jätterik så hade jag haft kvar Evon. Men med tanke på hur livet ser ut så känns det ju fullt rimligt att göra som jag gjorde. Mm. Typ. Så det är kanske en där 742 här. Var inte sämst. Gustav Karlsson, Street Dead. Har du några planer på att öka effekten i färsen? Det är det där som jag pratade om med E85 och gasbjälle. Snackade lite med Foppa. Jag tänkte att E85 var ju bara bättre om man behövde alltså, mer utrymme för tändning. Men tydligen så blir det bättre typ ändå i hela registret. Bara man har någon halvvettig kam. Så det är väl det jag hade tänkt göra. Men hur mycket det ökar effekten, men... Vi tar allt vi kan få. Sen är det gasbjälle där. Det verkar vara något premium. Men om jag hittade på Folkrace Shop eller vad det var. Men det är liksom ett lite större gasbjälle. De har bänkat 5-10 hästar mer på Vokbilar med dem. Mm. Så att för typ 900 eller 1000 kronor eller vad det är. Så känns det som en väldigt värd investering. Så det är väl det jag hade tänkt göra. Han undrar också om man kan få för mycket downforce. Det kan man nog få, men det är nog väldigt svårt.
ska jag tro. Det ska ju gå fort framåt också för att kunna få mer downforce. Ja, men grejen är typ som med vingen jag satt på min. Den, alltså, den gör ju inte så mycket, men det är ju också bra för att du vill ju kanske inte ha så mycket effekt på låga farter. Men därför då stör du körningen i övrigt. Den känns väl lite grann kanske där över 120 och uppåt. Och det är väl kanske då man vill ha. Jag vet inte, det går säkert. Men... någon fråga om jag gillar Lego. För de såg att jag hade en Lego-blomma vid datorn. Men det är fan mäktigt. Jag fick en sån här episod förra året. Ja, men det är fan inte sämst att bygga Lego. Alltså det är fan premium när Hilding får Lego alltså. Ja. Då får jag bygga ihop på skid. Ja, men jag köpte sån här... alltså det ser ut som en blomma va? Ja. Det är så här typ Lego-inredning. Ja. Men den är ganska gott. Jag har fan aldrig varit intresserad av Lego. Alltså hela livet. Nej. Dock hade en Bionicle när jag var liten. Ja, ja men det har man ju haft. Man har ju haft det mesta av de där grejerna. Ja, men det säger det. Det är ju premium att hitta på nya grejer. Ja. Vi får väl bygga någon gång kanske. Vi ska köra en Lego-kväll eller? Säger du att dricka långhylsor och bygga Lego? Någon fråga om raggen går, eller jag vill, men undrar om raggen går hårt i Umeå. Men jag hörde inte det, det är ingen ute och kör. Jo, det är väl alltså, de här alltså jag som har bott i centrala Umeå i ja, det går typ raggen. 7 år, så jag kan lova att raggen går. Alltså raggen går typ stumt. Alltså det, ja. Det kan komma bilar typ på en tisdag, typ 3 på natten, och spränger rutorna. Ja, alltså när jag sa det så tänkte jag väl inte riktigt på jänkarna. Jag tänkte mer hur det känns på en själv, men alltså nu när du säger det, raggen går fan hårt. Ja. Jo. Men nu när man inte riktigt är i det här och far ut på sladda på Västerslätt riktigt, ja, du är mer så, men då tycker man ju som bara, nej men det är ju som inte så många som gör det, fast ja. Det är ju det. Får man ut och kasta ett getöga så är det fan ja, det är det. Ute. Men det är mer roligt typ som med motorerna då, för då är vi ändå många kompisar ute och kör ganska ofta. Ja, många är vi typ, eller vi, jag har ju ingen, men... i det, gruppen är ju... Du sveker oss. Men Leon Nygren skrev, vilken av bilarna du äger slash ägt var roligast och vilken saknar du mest? Saknar nog Evon mest för att det var som så mycket minnen med den roligaste 740 jag har nu. Vart ser du själv, Jeppson? Vart ser du själv om säg 10 år och vad har du för tankar om hur... Fan, jag måste klicka in på det. Det var så lång. Fan, nej, han har bara skrivit lite konstigt. Han kanske gick fordons. Nej, jag skojar bara. Han har skrivit, vart ser du dig själv om sig 10 år? Och vad har du för tankar hur bilsporten i Sverige kommer? Så jag vet inte, det var lite... Men om 10 år, då är jag... 20, jag gör lite som bilden, tolka skiten. 36. Förmodligen så har väl allting man gör på skoj och har gjort hela tiden ledigt någonstans större. Så att man kan göra det mer. Så man inte måste vara på lager och köra truckstämt. Mm. Det är väl inget fel på det heller, men man skulle ju vilja göra något mer som speciellt som i livet. Så. Jag tror ändå, alltså inom 10 år, då tror jag att det kommer finnas pengar i mer motorsporter i Sverige. Att... ja, men till exempel att du kanske inte måste gå på knäna och greja om du är en duktig chaufför och ja. Inte är bra på att ha sponsorer liksom, att du faktiskt kan tjäna lite slantar på att vara bra. Ja, jag menar om bilsporten i Sverige om 10 år, det kommer säkert vara ganska annorlunda gentemot det här nu, men ja, det finns ju förändringar allt, som helst. Allt kommer att vara el, tror jag. Jag tror inte det finns, ja, jag tror det. Ja. Du tror inte på något sådär miljöbränsle? Jag tror det kommer bli en sån här flopp. Alltså att nu har vi så här kickat som satan för det här och så bara... Och sen blir alltså det jag tror annat. Jag tror inte det bara är... Alltså det är nog inte bara alltså miljön. Jag tror mer ljudet är problemet. Jo, det är nog så. Det kommer byggas bostäder närmare banorna. Det är ju bara kolla USA liksom. Alla banor där lägger ner. Och alla gnäller på ljudet. Och även fast alla som köper... bostäder nära racebanor så här, typ skriver man typ på kontrakt så att det står en racebana här så att du vet att det lever om och typ bla bla bla, och så är någon jävla Karen som hittar något kryphål i något dokument, så börjar de typ stämma banorna och så måste de göra massa regler och så dör banorna ut. Det är typ som den här Laguna Seik eller vad den heter, ett svinkänd alltså racebana. Det är till och med staten som äger den banan.
Och ändå så måste, är den typ hotad att stänga ner för att, för att ja, men det är något sånt där med att i något gammalt kontrakt så står det att det ska vara så här många event på ett år och så har de haft för många event och då, har de brytit mot kontraktet och nu ska de sue dem. Så här, sue you, I sue you. Men jag skulle kunna säga typ, alltså säga att du ska ha en hybrid driftingbil, det hade nog varit ganska premium. I drifting så kör man inte så länge så det är ganska rimligt att ha hybriddrift och då ska man ju, alltså du skulle kunna få samma effekt ifrån det som typ, alltså som antilagg att du får bättre botten så. Det hade varit svindyrt och ett jävla mek, men jag tror ändå det hade varit gött att köra. Ja. Men sen så, jag hoppas väl, alltså om jag får önska mig någonting inom bilsporten i Sverige så hoppas jag på att arrangörer av serier och tävlingar lägger större vikt i att själva hitta sponsorer för själva serien. Så att det inte blir chaufförerna som får sponsra serien. Om ni förstår. Jag förstår precis vad du menar. Och kanske också på event och sånt här. Speciellt stora. Det är chaufförerna som drar folk. Ja, så det är rimligt att man får betala lite för det. Alltså det är försäkring och sånt där. Och sådana grejer. Men det är, ja, jag tycker väl inte de ska behöva betala liksom lika mycket för att du ska, köra så. Du ska fara dit. Betala 10 000 för att de ska kunna tjäna pengar på att du kör. Ja, exakt. Nej, men så det är. Och sen, jag menar typ. Och det är väl jävligt drygt att arrangera grejer och så också, men du får ju mer betalt om du vinner simdrifting-tävlingar än vanliga. Ja. Och, ja, det är lite billigare. Men var kommer pengarna in där då? Alltså ja. Om man säger så liksom. Nej, men så det hade varit kul kanske om de la lika stor vikt på det som en själv gjorde på att hitta sponsorer och sånt. Sen vill jag ju, ja, jag vill ju se. Jag tycker att det är coolt om de kör ashåriga däck i D-mek, men jag tycker inte enhetsdäck i Sverige. Ja, och yeah. Det får gärna vara alltså inte så håriga däck, för jag tycker att det blir dumt om du ska köra med som typ, om ni vill säga att D-mek ska köra så Valin och SP allihop, alltså känns det dumt att bara göra det i SM, för det blir bara sämre och inte lika coolt att se på. Jag tror FDs nya kvalsystem som de ska ha i år i driften kommer vara mycket roligare än det som vi ska köra. Hur funkar det? Jag drar det snabbt bara. Här vi kör ju kval. Ja. Och sen får du en plats. Då blir det så här topp 24 ish. Eller ja, det är lite olika beroende på hur många som kör. Men som exempel topp 24 från förra tävlingen, de är automatiskt in kvalen. Mm. Och sen resterande upp till, om jag säger att de är 36 eller någonting sånt. De får köra battles om vem som får vara med och köra i topp 32-stegen. Mm. Så att oavsett hur sämst det går liksom, så kommer du alltid ha fått köra minst en battle. Och det är inte lika tråkigt att kolla på kvalet. Mm. Och det går fortare också med kvalet. Helge. Det låter lite dumt alltså, när man bara ser det från första början. Men jag pratade med Jim om det, Olofsson. Och när man kollar på det mer, vi ser väl hur det funkar. Jo, men det är spännande att de provar något nytt. Och när man tänker efter på det och hur de har tänkt, så tror jag ändå att det där kan bli något premium. Men alltså, ja, men enhetsdäck, det ser jag som en självklarhet. Mm. Jag vet inte. Såg du Adam LC's serie? Han, de har ju... Såg någon YouTube-klipp, jag säger säkert fel nu, men... Tire Streets. Ja, eller vad de heter. Ja, men typ att gratis däck på kval och... Ja, var ju hela. Nej, träning och sånt var du tvungen att köpa egna däck. Men kval och stegen så hade du gratis däck. Så du behövde bara ha däck för att köra alltså på träningen typ. Ja. Då betalar du själv. Mm. Och så att de hade däck på plats, som jag har sagt i två års tid i den här podden. Ja. Jag tycker det borde funka att du har bara en däck eller ett däckföretag som du har en upphandling på, ett kontrakt på ett enhetsdäck liksom. Och så de som lämnar bäst pris på däck får kontraktet och då köper de visst många. Och så sen då finns det däck på träningen. Och så får alla köra. Det blir jämnare körning och alltihop. Mm. Liksom, istället för att vissa ska köra limdäck och ja. Sådär. Det borde finnas också typ någon sån här alltså, standardgrej som du ska gå när du ska bli bedömare. Jag säger inte att bedömarna är dåliga nu. Men det ska kunna gå att få bedömning mer konsekvent. Så man vet liksom vad som gäller 100p hela tiden. Eller i alla fall 99p. Mm. För det
tycker nog... Alltså, bara balans. Om det fanns något bra så här, jag vet inte. Man farlig får... balans att sitta och säga att domarna är dåliga. Jag vet, några lyssnar på det här. Ja, men jag säger inte att de är dåliga, men jag du säger sa att... ju just innan vi började att alla domare är sämst. Nej, men åtminstone om man tänker att alla dom... Inte att de kanske ska bedöma annorlunda, men att med flera av dem ska bedöma likadant för att de kollar på samma grejer och tänker likadant. Ja. Det hade nog varit bra, tror jag. Ja, nej, alltså... Jo, att de har någon slags... Man vet ju inte heller liksom vad de gör eller vad de... Alltså, de kanske har det någon genomgång liksom med varann och... Ja, det vet alltså, jag inte. Ska jag haft med en domare? Ja, faktiskt. Det måste vi fan ha. Ja, men även om de har någon genomgång så kan ju domarna som är någon helt annanstans ha någon genomgång. Nej, det är det som är problemet. Men har de inte... Men de har ju väl ändå i början på varje förmöte så då säger väl domarna vad de kollar på och vad man ska... Mm. Jo, det blir väldigt individuellt vad de kommer bedöma på. Ja, sen då såklart så borde man inte ha för varje tävling att man kanske har en grundgrej, men det har de säkert också. Jag menar, alltså det är alla människor liksom. Men jag tror väl att allting går att göra lite bättre. Men vissa saker känns ju kanske simplare. Men sen är det ju den här mänskliga faktorn liksom att det ibland så man bommar någonting eller det är stressigt och man är inte överens med tjurskalle. Typ den här chauffören knullar bruden liksom. Det är klart man kommer döma lägre då liksom. Alltså, det är ju människor liksom. Det. Men om vi säger sånt till SM då. Jag vet ju vad ett sånt här, vad heter de här, Flash Hero. Ja. Jag vet ju vad de kostar liksom om du är så här. Om du har säljer. Ja. Men också så vet jag vad däck kostar om du köper en container. Ja. Men om du ska göra en serie och köpa ett gäng container. Ja, men det blir mycket alltså, billigare. Alla det i Miami. Ja. Jo då. Och alltså, det är väl det att man måste ha den summan att lägga ut. Men alltså, jag tror fan att det, alltså, om man bara har någon lämplig rikskapitalist, det borde gå att få det att funka. Ja, men det går ju också... När du anmäler dig till serien så får du... betala din serieavgift eller någonting. Då har du också en grej att kunna tvinga chaufförerna på alla tävlingar också. Liksom att du har betalat vid däcken för hela säsongen redan. Eller att du betalar. Vi säger att du har en avbetalningsplan. Liksom. Du ska betala så här med du betalar kanske 4 tillfällen eller någonting. Så betalar du in den här summan. Och så sen då får du bara en faktura eller någonting. Ja. Och så får du väl dina sponsorer eller du själv eller vem fan som helst ta den där fakturan. Och så men då har du också den här grejen att för det är ganska vanligt när det är typ tävlingar långt bort och sånt i slutet av året. Och så är det någon som ligger jävligt dåligt till i säsongen. Kommer inte folk att köra liksom. Oh. Till exempel som den finalen i Östersund där. Liksom det var svimånga som hade bara lite poäng som inte ens kom och körde liksom. Så att det vart ju inte en full stege och alltså det vart ju släpande stege. Och det drabbar ju folk som inte fick köra kvala in för att folk inte dök upp liksom. Och då istället har du betalat för däcken. Ja, nog fan får du köra upp dem då oftast. Ja, då har du väl gått miste om de pengarna då. Ja. Nej, men det finns nog mycket att tänka på. Och jag vet inte, det är svårt att vara arrangör också. Men det är svårt att vara chaufför. Så, ja. Men de skulle ju också kunna bjuda in oss till att... argumentera eller diskutera. Ja. Men, tror men det är också svårt för att alltså, vissa chaufförer vill ju ha det som det är för att det gynnar dem mer. Jo, men sen är det också det här problemet att som vi pratade om lite tidigare med att driva ett företag i delen som många inte har koll på heller att hur det faktiskt fungerar. För att jag kan tänka mig majoriteten som typ lyssnar på den här podcasten nu tror ju till exempel med sig gatebil. Mm. Att de tar alla pengar och så går de ut därifrån det med stora pengarcheckar och bara så alltså det är inte så alltså det ska betalas alltså så jävligt mycket grejer som man inte tänker på. Det är riktigt tråkiga och konstiga grejer. Ja, men det är tillstånd och det är säkert bullerböter och det är försäkringar, du måste säkert betala folk som är där och typ säljer mat eller de måste betala någon och så är det att Steffe Löfvens fallskärm ska ju betalas och du vet. Ja, alltså, och det vakter och grejer. Ja, vakter och polisen och det, de måste ha,
brandkårsfolk, ja, funktionärer och det är boenden och ja. Alltså bara typ en, alltså ja, de som hämtar container med däck. Ja, som exakt. De här brukade som är där och sådana grejer. Jo, men exakt. Alltså det är ränt på med fakturor de ska betala. Jo. Mm. Så att, och sen då typ de här livestreams som de har, alltså de är inte gratis. Och, nej, så att alltså det kanske i på riktigt så kanske 10% av de här pengarna gemene man tror att de får in, kanske 10% av det de tror att de får in är kanske en vinst på ja. Ett sånt där evenemang liksom. Ja, man siktar väl på det. Ja, alltså men, ungefär 10% vinst. Ja. Men jag tycker alltså vi måste bli oss därför jag måste fara hem och köra trucken. Oh. Men jag kom också på det. Om 10 år så hoppas jag att jag får presspass till Elmer utan att alltså, behöva typ suga av någon. Ja. Alltså, vet du, jag fick det via gym nu för jag får inte av dem. Alltså, jag vet inte om du jobbar där på bilsport. Alltså. Nej, men du la väl ner YouTube där ett tag. Alltså, du får typ höra av det eller något. Så jag vet inte vad vi har för problem med varandra. Men alltså, jag måste få pull up. Så att, alltså, jag vet inte fan. nästa år när jag söker så alltså, då hoppas jag att jag får en grön check på mailen annars då. Alltså det är gött om du blir nekad igen. Ja. Nej, jag vet inte vad ni har för problem med. Men vad ni hör av er. Säg det. Let's talk about it. Ja. Jo. Nej, men nu måste man gå och lägga sig så man tar sig till bruket. Jo. Hoppas ni tyckte avsnittet var gott. Det tror jag absolut. Jo. Ni vet vad ni ska göra. Gå in på Roadwear, handla kläder. Big Dog 15. Ja, var ni inte på Elmia och såg allting som var gött och nytt så lär dig ska komma på hemsidan snart. Och den koden är mycket bättre än alla de här influencer-grabbarna som kör på Big Dog. Mm. Ja, använd våran fucking rabattkod som sagt som annars, säger att annars vill ni sponsra Axel så kan ni använda Mouse Digger 10 men nej men våran då får ni faktiskt den där lilla extra premium femman som inte någon annan jävel har. Jo, sen då kika in Hailo Jonsson på alla hans medier och YouTube, Instagram, Facebook, Patreon kanske de kan kika in. Kolla på de coola kidsen. Ja, det finns lite överallt. Och ingenstans. Ja, men vad fan ska vi säga så? Eller? Ja, peace out. Ha det bra. Hej. Det är Marcus fel att det blir avsnitt 1 och avsnitt 2. Fuck you.